Ja, då är vi igång, Conny. Nu är vi igång igen, vet du. God morgon, god morgon. God morgon, god morgon. Ja. Vilken händelserik vecka det ser ut att bli, du. Jag tror vi somnat om det i fredags, va? Ja. Jo, det lär nog rusa på den här veckan med. Ja. Mm. Det lär ju göra det, alltså. Det är spännande tider. Mm. För aldrig. Men det är ett folkbildningsprojekt. Sen kan folk tjura hur mycket de vill nu. Och det gör de. Det gör de. Mm. Det är många som tjurar fan nu, alltså. Mm. Det lär bli värre. Det lär bli värre, ja. Ja. Tänk om det är så att det är planerat. Ja. Ja, det är ju bättre än om att det inte är planerat. Ja, jag vet inte, det här är svårt. Ja, jag har svårt liksom att se hur man håller fast vid det här, ja, de gamla kulisserna liksom, med våra gamla politiker och ja, den politiska adeln och ja, konst som fan det där. Ja, det tycker jag. Men det kan bara bero på en enda sak, och det är att du inte förstår grundmekaniken i systemet. Förstår, ja, men lite grann så. För alltså, de försvårar. Ja. Ja, jag kan inte tänka mig något. Men ja, tycker ja, man ju att... Många andra anledningar. Ja, lite konstigt där. Och det hörs röster om när amerikanerna går inte att lita på liksom. Och... Jag tror inte det handlar så mycket om amerikanerna. Jag tror det handlar om den djupa staten. Jag tror dessutom i grund och botten att det handlar om individer. Dessutom. Vare sig de är amerikaner eller svenskar eller vad fan du vill kalla dem. Ja, men det tar väl emot att släppa gamla känslogrundande värderingar. Det gör det. Det är bara att gå till så här. Ja, men lite så, va? Ja. Mm. Absolut. Det är inte skit, men det blir bättre ju mer man nu får på det. Ja, det blir det. Det blir ju det. Vi skriver den 18 september 2023. Det är en ny vecka, det är måndag, det är dags för ett måndagsmys. Ja, vi kan... Ja, bra där. Ja, nej, jag glömde inte, jag tänkte du försöker. Nej, jag vet. Ja, tack. Ja. Äntligen fick jag ju ett soloframträdande. Det kommer slå in här via det amerikanska valet, har vi sagt nu i 2700 år eller sådär. Det verkar vara, ligga någonting i det faktiskt. Sådär. Och det kommer att skapas ett momentum via Ukraina, det tror jag vi har sagt. Ja, jag kommer ihåg att det är sagt. Ja. Otroligt många gånger faktiskt. Ha mer än en. Jag tror vi har sagt någonting om att vi inte är riktigt säkra på vad vi har den där figuren Obamis. Nej. Konstigt det där, alltså. Men ja, det får man se. Antingen är han en nyttig idiot som har blivit spelad eller så har han spelat. Ja, konstigt. Det verkar i alla fall gå sådär för underlivsporslinna. De tycker inte om att jag säger underlivsporslinna. Jag tycker de säger att jag låter nedvärderande eller vad man ska säga. Kanske det är tanken i det här folkbildningsprojektet att man ska just nedvärdera. Man ska se det är nedvärderande att kalla folk underlivsporslinna. Och förstår man inte det så då kan vi tala om det nu då. Så slipper man grunna på om det är menat och vara så eller inte. Kanske det är liksom meningen att förstärka det här med att det här är nog inte så bra. Det här går inte så bra och så vidare. Kan det vara så? Mycket public shaming nu borta i USA. Ja, det kan man säga. Och till alla som då tycker liksom man ska inte hona folk och hej och så. Nej, fine. Alltså det är en tumregel som är jävligt bra att hålla sig till. Men ja, i det här fallet ska inte Biden och den här skiten exponeras och hånas. Varför inte? Det är väl ett utmärkt sätt att få upp ögonen på folk på. Ja, men vi är ju allvarligt talat inte ens säkra på att det är en och samma person hela tiden. Nej, fan, det är sant. Det vet ju inte vi. Inte. Nej.
faktiskt. Och du, han Mark Levin där, apropå allt möjligt och explosion och såna grejer. Jag såg där att han är från filmbranschen också. Alltså. Se det, ja, det visste inte jag faktiskt. Och då tänker jag på Steve Mnuchin på en gång. Alltså. Ja, ja, det förstår jag. Det är rena jävla Hollywood-teamet det där med andra ord. Ja, alltså. Det verkar ju fan så. Men det var väl märkligt. Ja, och Trump har ju varit med i TV länge. Ja. Men inte är det väl... Kan det vara så jävligt alltså? Nej, men nog får ju nog, you know. Vi får se. Man kan säga, om det är så har det nog hållits hemligt ganska länge. Nej, det tror jag också. Jag tror inte det är någon fördel att tala om det på förhand. Nej, nej, nej. Det där med att tala om hur det är, jag tror det skulle bli lite tokigt faktiskt. Det kanske måste vara hemligheter. På en gång. Ja, alltså för mycket på en gång. För att, vill man se kaos så släpp ut för mycket på en gång. Ja. Som vanligt ska ni ha det allra största av tack för vad ni gör här. Och ni är fantastiska. Det här går fantastiskt bra. Och vi kan se hur det så att säga i omgivningen liksom, ja, det blir trots allt en allt mer homogeniserad problemformulering i det här. Ja, det blir inte så mycket mothugg längre när man pratar med folk och sådär, utan de är mer tysta och lyssnar nu. Rent generellt. Men jag tänker på, om vi säger då, alternativrörelsen börjar faktiskt, ja, det är, konvergerar rätt ordentligt skulle jag säga. Ja, faktiskt. Sen är det klart att det spretar lite här och var mellan varmen och så vidare och sådär, men ja. Nej, bättre än så här är det nog svårt att hoppas på. Det kan jag nog säga, och det är bättre än vad jag någonsin kunde hoppas på. Det är det faktiskt. Och återigen, det här, man tycker ju att det går för långsamt, men i det här läget så vill jag nog påstå att ställd inför uppgiften att folkbilda i det här, så vill jag nog faktiskt säga att det behövs tid alltså. Det var inte bara att berätta om Ivar Kryger, det är lite till alltså. Och ju mer tid vi får på oss, desto mer kommer människor förstå av sin omvärld i det här läget. Desto och smidigare kommer övergången. Desto mindre friktioner kommer övergången att kräva. Så är det också. Så det allra största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Det allra största tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det allra största av tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och som sagt, det här med Ukraina. Är inte det lite intellektuellt dött vid det här laget? Det håller varit i bråtåg tycker jag, men media kör ju på. Ja, media är inte kända på intellektuella giganter så fan. Nej, i alla fall inte skapa ett gigantiskt intellektuellt klimat. Nej, det gör de verkligen inte. Det är aldrig verkligen så. Och Ukraina sparkar 6 biträdande försvarsministrar, uppger landets regering enligt Reuters. En av dem, Hanna Maljar, har gjort sig känd för att ge uppdateringar om läget i kriget mot Ryssland. Orsaken bakom beslutet är ännu inte känd, men tidigare i september fick försvarsminister Oleksij Reznikov lämna sin post. Han är ersatt av Rustem Umerov. Det säger ju inte så mycket de här namnen, men det verkar ju som att Zelensky är genomkorrumperad. Han är så dålig så att det är, ja, det är underlivsporslinsk karaktär nästan på honom, skulle man kunna säga. Hade man kunnat chansa att det var någon blådåre som gjorde helt andra grejer än vad som var planlagt? Inte om det är en stingoperationsbaserad folkbildningsprojekt, nej. Det hade väl nästan... Men är det inte det så... Ja, nej, det är ju så alltså. Konstigt alltså. Och ja, 5 svenskar kommer åtalas för olaga vapeninnehav efter skjutningen i Istanbul alltså. De 5 svenskarna som grips i Turkiet efter en skottlossning i Istanbul var kopplade till
den pågående våldsvågen i Stockholm och Uppsala, den som sitter ihop med Sundsvall då alltså. De kommer att åtalas för olaga vapeninnehav enligt nya uppgifter till SVT då. I torsdags bekräftade utrikesdepartementet att 5 svenska medborgare har gripits i Turkiet. Detta efter att en skottlossning ägt rum mot en adress i Istanbul som enligt uppgift kan kopplas till Foxtrot-ledaren Rawa Majid alltså. Den listiga räven alltså. Och hans allierade. Och som dragit igång den pågående våldsvågen i Stockholm och Uppsala. Ja. Och det ska dans. Ja, det ska handla om män i 20-30-årsåldern, varav 3 kommer från Norrköping. Var det inte en skjutning där? Jag tror det var en Norrköping. Ja, ja, en frisör, var en dam som sköts där. Vill jag minnas när hon var på bröllop nere i, och det här var någonstans vid pass 2012-2013. Okay, ja, det är inget jag, inget jag kommer jag ihåg. Jag kände henne lite grann till och med sådär. Det var ju konstigt. Men det var slumpvis då hon sköts. Jag är inte så säker på att det var det alltså. Nej, det ska man inte vara faktiskt. Slumpen kan man aldrig vara säker på. 7 personer har skjutits ihjäl på 10 dagar i Stockholm och Uppsala. Och ännu fler har drabbats av hämndskjutningar och sprängningar. Ja, det är ju märkligt, hörru. Ja, och var det inte Norrköping dessutom att en lägenhet sprang i luften här nu? Det var en sprayburk igen. Samma men det visade sig väl att det var någon fabrik där av något slag. Ja, fan, de kokade tjack där inne, klart. Det var inte. Ja, märkligt, hörru. Jätte. Och Kim Jong-un lämnar i bepansrade lämnar nu Ryssland alltså. Och han var där i några dagar till västvärldens stora vånda, vad det verkade i media. Ja, rent av förtret skulle jag säga. ja, fan, de har inte alls varit nöjda. Nej, det verkar. Det är konstigt, du, två sådana här ensamma diktatorledare, de är så desperata nu i media så de har bara varandra. Hur farligt kan det vara då? För väst. Nej, jag vet inte hur de rår på så hela världen sådär. Alltså. Ja, det är jävla mycket gnäll i alla fall för det. Ja, jättekonstigt faktiskt. Ja, det är jättekonstigt faktiskt måste jag säga. Oerhört märkligt. Men fan, och på tal om... Nej, det var ju Ryssland också. Jag tänkte på Kina. Vi kommer till Kina också. Xi har ju legat i helgen. Men vi kommer dit. Han har också gjort slag i saken, va? Ja, det kan man väl säga. Men nu, när man börjar plocka ner de där figurerna, då är det väl lite sådär. När man börjar plocka ner dem sådär, börjar titta på det här och lägger ihop det, då förstår man lite bättre faktiskt varför västmedia skriker skit. Ja, men så kan man ju säga, faktiskt. Det tycker jag. Så kan man absolut säga. Alltså. Det här med att det är religionskrig i Ukraina, det har ju att göra med den här fader Kirill då, i Ryssland. Och den här gamla schismen med Östrom och Västrom, skulle man kunna säga. Ja, för fan, det stammar hela vägen ner dit. Det går bak liksom. Det går bak. Det verkar som att, tänk om det varit strul med vikingarna där jättelänge då. Ja, var där nere och plundra för länge sedan och bara höll på med listiga ränker. Vikingarna kanske inte alls var som vi har fått lära oss. Se, så skulle det kunna vara. Faktiskt. Ja, men jag vet inte, men det känns ju lite som att... Om inte annars är ju tidsaxlarna helt supermärkliga i den svenska vikingahistorien. Ja, faktiskt. Ja, alltså. Det är just när det kommer till religion och sånt här. Nu har vi ju rökstenen då som är äldsta vi har från 850-talet. Så här då. Så har vi gamla anskar och... Ja, och det är ganska klargjort nu tycker jag. Om man tittar på YouTube-kanalen Format Historia. Han har ju lagt ner en hel del typ av... Det är 850, alltså det är påsken och Jesus och grejer som står beskrivet där. Det tar mig fan den mest logiska förklaringen jag har hört någon gång på den här rökstenen. De andra, det är ju bara
idiotiskt ut när jag jämför med den här. Ja, men de kanske insåg att Tor och Freja inte höll längre. Det kan ha varit så faktiskt. Jag tror det. Och sen fick de harva på med det där då någonstans till... Det blev lite stökigt nere i Europa har jag för mig. Någonstans i Italien där. Det, mm-hmm. Var bankerna sket, säger jag för mig. Var det skuldmättnad? Jo, det var det. Ja, just det, så. Ja, fast det var ju senare. Då, ja, 1300-talet. Men ändå, ja, men de klarade sig 300 år där alltså. Ja. Ja, ja, eller 500 år då. Mm. Ja, men sen var det ju inte så lång stund kvar, så då var det ju central, var det alla med centralbank liksom. Ja, det kommer det. Mm. Nationalstater. Mm. Sen ska vi inte glömma sultanens liv. Nej, också, det ska vi inte glömma. I det här. Den stackarna. Den så. Beväpnade livvakten. Ja. Ja. Du... Bill Gates, han har profiterat och han är en global terrorist. Jag vet inte vad man ska säga. Alltså. Bill Gates. Jo, det vet du faktiskt. Du kan säga så här. Bill Gates utan internet, det är inte mycket att hurra för. Nej, men det är ju inte det. Mm. Och Bill Gates kontrollerar inte internet. Nej, det är nästan som man undrar. Hela prylen Bill Gates här. Mm. Ja, fan, det är lite Obama... Är du honom nästan? Nej, inte ungefär utan... som de här techmiljardärerna i övrigt. Mm-hmm, mm-hmm. Ja, men. Absolut. Men kan man inte säga ingen så? Ingen av dem verkar så där jävla genuina när man börjar. Nej, men lite det. Så, ja. Ja, det eller så. Hur? Mm. Ja, jag menar... Jag vet ju inte. Amazon Web Service, är det svårt att koppla det till Ericsson? Många verkar ha svårt att göra det. Den kopplingen. Ja. Fråga mig inte hur fan de är så åt för att göra det svårt alltså. Men han Jeff Bezos, han äger ju Washington Post också. Tror du det är en tillfällighet att Washington Post och New York Times har fått kläskott som, om vi ska säga, medievärldens två mest imbecilla kanaler? Nej, jag tror inte. Nej, jag tror inte heller det alltså. Jag tror till och med det är planlagt det där alltså. Jag tycker det ter sig mer och mer så ju mer tiden går och ju mer jag... Ja, men det verkar vara allt mindre som hamnar liksom i den där slumpenhögen. Ja, liksom. Ja, visst. Ja. Och sen jag såg det kom ju en jävla bra film igår, en dryg timme lång från Amerika. Jaha. Han var den hette, jag delade den. Jag la in den i någon chatt också. Men det handlar ju om continuity of government och den förklarar liksom... Jag kan ta och dela in den på din sida sen. Mm. Den var väldigt... Man kan väl säga så här, det där var det bästa jag har sett i det här som inte nämner Wallenberg, skuldmättnad, telekominfrastruktur. Men det var inte det kom med. Mm. Det är en stor elefant. Det där var väldigt, väldigt bra. Ja, vad kul. Väldigt, väldigt bra. Bra. Mm. Ja. Men Gates, de här aktierna han köper och säljer dem i olika för... Vad är de där noterade någonstans, tror du? De är nog noterade på Mars. Eller så är de noterade på Nasdaq-börsen. På Marsdak kanske. Mm-hmm. Det kan ju vara det. Det kan vara så. Ja, det kan vara Marsdak. Ja, konstigt alltså. Mycket, mycket märkligt. Jag undrar om han har någon som... man undrar lite om han sitter och studerar och tänker, jag ska ta den aktien och den. Eller om någon tipsar honom så. Aha. Om aktieköp, det kan man ändå. Börje Ekholm lämnar styrelsen i Alibaba. Jo, han, eller lämnade 22 där alltså. Mm. Och kinesiska Alibaba investerar nu 20 miljarder i Turkiet. Turkiet, det var där Telia drogs ut med en jävla hastighet och lämnade, det kostar nog 10 miljarder eller vad fan var det? Ja, det var ju det. Alltså, det var rätt mycket pengar alltså. Ja, och man har lovat då från Alibabas sida, har man lovat Recep Tayyip Erdogan då att man ska investera ytterligare 2 miljarder dollar motsvarande 22 miljarder kronor i landet alltså. Och löftet ska ha ställts under ett möte med den turkiska presidenten i ett uttalande från Alibabas turkiska bolag. Man kan ana här att det har skett någon form av förskjutning.
i de här ägarsfärerna i de här kinesiska bolagen. Som kanske har att göra lite med det där som Xi Jinping företog sig i helgen, vad tror du? Det skulle kunna vara ihopkopplat. Det ligger ju onekligen lite grann i tiden så. Det ligger i farans riktning. Ja, ja. Alibaba har enligt egen utsaga investerat 1,4 miljarder dollar i landet genom sitt e-handelsbolag Trendyol, som är den största plattformen i Turkiet. Det är oklart vad den nya investeringen ska bestå i, men enligt Trendyol ska det handla om sådant som datacenter och logistik. Jaha. Ja. Konstigt det där. Märkligt helt enkelt. Ja, vi får väl se vad det kan tänkas bli av det där. Ja. Men vet, det kanske blir som det var. Ja, jag vet inte. Ja. Tiden går baklänges. Ja. Mm. Ja, fy fan, jag har haft en del sådana de sista dagarna här. Så, nej, ingenting ändrar. Det är bara det blir samma som det var innan. Ja. Så, Donald Trump är egentligen med då, den djupa staten. Ja, det blir han ju så. Ja, alltså, ja. Ja, alla är ju med i djupa, då finns det ingen motverkan mot den djupa staten. Nej, vilket i och för sig kan bero på i så fall att den djupa staten inte existerar. Ja, jag vet inte. Ja. Ja, man kan väl säga så i alla fall, när jag ber folk att lägga fram logiska resonemang för att ingenting kommer att ändra, så att det kommer bara fortsätta som det har varit. Sådär, så det är ingen som har klarat av det hittills, så mycket kan vi säga. Nej, men det är ju ganska märkligt det där, tycker jag, liksom, att det ska fortgå som vanligt. Men vad ska man göra med alla de här tillgångarna i bankernas balansräkningar som inte kan realiseras? Det kan på ren faktiskt grund inte fortsätta. Nej, men det är jättekonstigt alltså. Varför ens köra upp den här teatern då? Om det är så att det här faktiskt går att köra vidare rent mekaniskt. Och alla är överens, och Trump är också djupa staten, alla är djupa staten. Varför detta jävla spektakel? Ja, med vilket syfte liksom? Ja, och dessutom alla nu är överens om att det är djupa staten, vi ska ha en global diktatur. Ja, men då sa alla överens, vad fan rullar de inte bara ut för? Ja, det är ju jättemycket. Om alla är överens. Ja. Vad fan hindrar dem? Det är ju konstigt alltså. Ja, det är så hjärndött resonerat, så jag vet inte vad jag ska ta vägen. De här stackars defaitisterna kommer och gnäller. Ja, det är märkligt alltså. Ja, det är lite tröttsamt. Skulder som saknar värde. Hur mycket är en sån värd? Men det bara kryper i kroppen när man ser det där alltså. Är det svårt det där på något vis? Det verkar som många har jävla svårt. Ja, jättekonstigt. Det är den enda slutsatsen jag kan dra av vissa kommentarer. Men med det sagt, för varje sån stackare som kommer nu, så är det fan lätt 10 stycken som inte är sådana. Alltså det är... Ja, alltså absolut. Det får gå ändå. Så jag ska inte gnälla. Nej, det är inte jag heller. Jag ska inte gnälla nu så liksom. Och det är ju inte konstigt att de kommer nu. Jag menar, det skaver bara mer och mer för de stackarna. Ja, det är självklart alltså. Ja, och titta då. Mike Pence, han är mot Trump då, säger de sådär. Ja. Man kan väl säga så här. Om inte Mike Pence hade gjort som han gjorde den 6 januari. Hade de då kunnat sätta dit hela jävla serven och dokumentera allt? Eller? Om Trump hade blivit president igen. Sin andra törne. Hur skulle man komma ner på djupet? Ja, exakt. Hur skulle det gå till? Och de som har en massa lustiga kluster då, som inte är officiella och så vidare. De skulle bara helt frankt få en ny moral och sen säga förlåt. Får jag vara kvar på jobbet? Det här var allt dumt vi gjorde. Förlåt. Ja. De lägger sig på rygg med blottat strupe. Liksom. Skulle det kunna hända då? Ja, det skulle kunna hända. Men man ska inte tro på det. Ja, jag vet inte. Ja, och nu säger han ju massa sådana konstiga saker. Som att det enda sättet som detta krig skulle kunna sluta på en dag, som
Donald Trump säger är om man låter Vladimir Putin få vad han vill, vilket ärligt talat andra kandidater för republikanska nomineringen också förespråkar. Och innan han då vidare beskrev Trumps agerande av samma populism som Pence själv anammade 2016. Han anser det som ett växande hot. Ja, det, hur är det egentligen med William Barr där, tror du? Försvarsministern, eller säga justitieministern. Jag tror det är jävligt bra med Barr faktiskt. Ja, det tror jag också faktiskt. Ja, det tror jag. Och jag är inte helt övertygad om att Pence är helt lägen. Och att man börjar avslöja att Levin, som jag kunde tagit gift på, enbart satt och glodde i lagböcker. Ja, men lite så. Ja, men lite så. Ja. Lite och så, jag kommer ihåg de här första gångerna jag såg honom, alltså. Med Sean Hannity på. Och han blev ju, han var ju på Hannitys kanal då. Mm. Och det var väldigt speciellt, tycker jag, för jag tänkte, fan vad de har lagt energi på detaljerna på den där. För han hade ju något eget rum han satt i hela tiden. Och det var ju, oj, vilken detalj. Vad de hade tänkt mycket på detaljerna. Så där. Och han kallades för The Great One då, liksom, intellektuellt då. Och de sparade ju liksom inte på superlativen heller. Det gjorde de inte. Nej. Och jag för min del tyckte han alltid han var lite jobbig. För han blir alltid så... Ja, varm. Ja, så kan vi säga. Han blir alltid jävligt varm. Det kan vi säga. Alltså, artig kall och kort nära kroppen. Nja, sådär. Nej, det har inte varit hans melodi. Det har ju faktiskt inte. Inte hela tiden i alla fall. Nej, inte hela tiden, alltså. Ja. Jaha. Och Donald Trump, han tillkännagav ju alltså tidigare sin avsikt i somras då att få till stånd ett slut på det här krigandet inom 24 timmar efter återinträde i Vita huset i januari 25 då. Mm. Hur det nu blir med den där tidsaxeln på det där återinträdet, det återstår att se. Ja, ja, precis alltså. Nej, men det är sagt så alltså... Skulle vi få den tiden så... Ja, så ska vi vara tacksamma. Tacksamma för det. Men jag vet inte riktigt alltså. Det verkar svårt att se hur det ska hålla ända fram till dess. Men med det sagt så har jag fan svårt att förstå hur fan det har kunnat hålla hela vägen. Ja, alltså jag håller fullständigt med i det där. Alltså, så, det gör jag. Men vet, om det ska hålla på i den här takten. Ja, i den här. Ja. I den här takten. I över. Då håller det fan inte året ut. Ja, alltså, ja. I storleksordningen då 16 månader till. Mm. Ja. Det är jag menar, i den här takten. Det kommer ju bara vara popcornmassa kvar i skallen på folk efter det, alltså. Ja. Då kan man snacka om att det är ett oskrivet blad. Det finns ingenting som sitter kvar då, känns det som. Mm. Faktiskt. Ja. Jag säger absolut inte. Ja. Det tros att ukrainarna har förlorat runt 200 000 soldater dödade eller sårade och ryssarna 300 000 på liknande sätt dödade eller skadade sedan kriget började i februari. Ja, det tros ju som sagt, ja. Alltså jag såg ju någon, det var ju någon i Ukraina, någon region där han gick ut och så för 80-90% av alla vi har skickat, de är borta nu. Mm. Och det var alltså en ukrainare som såg det i någon region. Mm. Kvarstanna på platsen brukade det heta. Mm. I Syrien. I Syrien. Mm. Gällande legoknäktar. Jajamän. Är det bättre med legoknäktar i Ukraina, tror du? Ja, de är bättre där. Ja, det är det bättre. Ukraina är det bästa landet för legoknäktar. Ja, de är blå. Nej. Det är ju den här jävla frågan med legoknäktar. Är det så jävla bra och hård i världen? Ja. Människor som krigar för pengar. Är det skitbra? Varför tror du att de är rättslösa? Vad är tanken? Därför att vi inte ska ha dem, helt enkelt. Kan det vara så, alltså? Ja. Ja, du kan ha rätt. Det är bra. Du kan ha rätt. Ja, faktiskt. Bara... Mm. Ja, men ska vi ha sådana, då? Men då gäller ju bara den som har mest pengar kommer att bestämma. Så, ja. Som det är nu, alltså. Sådär. Men det lär ju inte fortsätta så, som sagt. Nej.
Ukraina har beslutat att det är dags att börja gräla ordentligt med EU då. Jag var på tiden. Och Polen blir minst inte utan blamage i det här. Och Kiev meddelar sin avsikt att stämma Polen, Ungern och Slovakien för att de vägrar att häva förbudet mot import av ukrainsk spannmål. Det är väl Monsanto till stora delar, va? Det här i Ukraina. Så är det ju också. Och dessutom, vad jag förstått, så är ju en stor del av Ukrainas ekonomi tydligen kopplad till det här jävla spannmålsskörderiet och sånt. Mm. Men det var Bayer som köpte upp Monsanto, vill jag minnas. Så var det, ja. Gamla IG-farben. Och jag menar, redan där, hur i helvete kommer det sig att ett sånt gammalt företag fortfarande existerar? Ja, hur kommer det? Jo, vet det jävla trackrådet. Men vet du vad det kommer sig av? Ja, det beror på att Harry S. Truman skapade så här antitrustlagar som skulle lösa upp det där i molekyler. Ja. Och så här 80 år senare kan vi konstatera att det gick ju så där. De gick la fan bara med på djupet helt enkelt. Igen? Ja, igen. Modus operandi och... Centralbankstricket liksom. Det gamla centralbankstricket. Ja. Men man vet ju också att det är inte så där jävla bra kanske då för djupa staten när ett sånt företag som Bayer ändå får komma upp och visa sig då, som när de köper Monsanto. Nu kan jag omvänt säga så här, det är ju jättebra för alla andra att det kommer upp och visar sig. Mm, men exakt så. De tänkte inte på det. Nej, de glömde det. Eller så tänkte man, det här gamla företag har vi inte använt nu på 80 år som folk har sett. Ja, de har glömt det. Det lite grann, det. Nu har de glömt det, kör vi det igen. Ja. Ja, man kan undra. Ja. Jaha, vad konstigt. Ja, tvätta pengar, ja. SE-banken. Men det är ju den här hela den här soppan med tvätta pengar lite grann. Det var ju Bill Browder som initierade det. Han med Magnitsky-akten. Mm. Magnitsky var en revisor, ingen advokat. Så var det också. Ja, Bill Browder, han stal lite pengar från ryska staten. Ja, ett par spänt. Och Magnitsky, han var ju dessutom kronvittre för den ryska staten. Så de mördade på honom. Så de tog livet av honom. Men det... Så jävla dum i Putin. Mm. Och som tack för det då, så frös då USA en massa ryska oligarkers pengar i USA. Mm. Och Putin, han fällde en tår. Vad gjorde han? Ja, och Bill Browder sa att Putin, han är världens rikaste. Undra när Bill Browder fick det här oemotståndliga erbjudandet. Ja, men jag tänkte ju så här, jag är inte helt säker på att Bill Browder fick order av Wallenberg och anmäla dem. Det är jag inte. Däremot var det säkert varskott på Arsenalsgatan 80, alltså det kom inte som någon överraskning. Det kom nog en lunta med instruktioner samtidigt, nej men nästan i alla fall. Ja, något åt det hållet. Så lär det ha gått till alltså. Ja. Väldigt märkligt. Mm. Väldigt, väldigt konstigt alltihopa. Nu är det mycket som är konstigt och märkligt upp och ner på. Mm. Och det kommer mer. För det är fortfarande förvånansvärt många människor som bara lullar på ändå. Så. Mm. Hur blir dyrare och dyrare och fattar för dem att lulla på ändå. Liksom. Ja, vad ska en stackars flicka göra? Helt enkelt. Amerikanerna placerar Sverige i toppen i ranking. Men hur trovärdig är den här rapporten när inte ett ord nämns om exempelvis kronraset eller dödsskjutningarna? Eller kanske den djupa staten? Jag vet. Eller kanske den djupa staten? Eller kanske kärnan av den djupa staten? Jag vet inte. Hur trovärdig är undersökningar och media överlag? Så kan vi väl säga. Det kanske man kan säga, precis. Trots sina militaristiska rötter har Sverige förblivit neutralt i krigstider i århundraden, heter det. I sammanhanget nämns inte Sveriges ansökan i försvarsalliansen NATO, som vid ett medlemskap grusar vårt avlånga lands långa historia av neutralitet. Ja, det är väl kanske lika bra att tala med små bokstäver om, i det ämnet, va?
för svenskt vidkommande. Eller inte alls helt enkelt. Ja, nej, men lite så. Jag tror inte Sverige kommer behöva säga så mycket. Andra kommer att tala om för Sverige vad det ligger till på den där bråken. Ja. Ja, det är ju jättekonstigt alltså. Och sen, det är så jävla järnligt. Jag menar, alltså den här vinkongressen, det, när de gör... 14-15, ja. Nej, inte 14, 18-15. Ja, 18-14-15. Ja, 18-14. Mm. Ja. Men när de gör den, och så, ja, två länder gör vi neutrala. Ja. Men först och främst att de andra går med på, okej, vi kan bråka, men ni är alltid neutrala. Och sen andra, varför inte göra alla neutrala? Då har vi inga krig. Kanske någon vill ha krig. Kan det vara så? Tänk om det finns såna, fanns sådana företag då i de här neutrala länderna. Som gjorde krut för kanon. Tjänade pengar på krig. Det vore ju förskräckligt om det hör. Vilken jävla fräckhet alltså. Oerhört faktiskt. Det måste jag säga. Ja, det tycker jag. Vilket jävla svineri, rent ut sagt. Ja. I övrigt ventileras att Sverige är en monarki. Kungen firar som bekant i år 50 år på tronen och att landet är en parlamentarisk demokrati. Ja, det är ett jävla parlerande i alla fall, det kan vi ju konstatera. Alltså, ett jävla snackande. Men mycket annat vet jag, det är mest bara snack alltså. Det har nog varit rätt så... Ja, den här kongressen... Ja, men man kan väl säga så... Ja, men jag vill säga så här. Den här kongressen som kommer att prata om, den kom ju alldeles... Ja, hack i häl då på 1809 och införandet av den högsta domstolen där man i praktiken klädde av samman då, men all praktisk politisk makt klädde man av kungen då. Men det var ju inte riktigt så kom det fram då sen, senare, utan det fick, den här avklädningen, det är lite grann som det lite omvända kejsarens nya kläder. Nu har vi tagit av med kläder, man ser visa upp skjortan, men han är ju fullt med kläder på sig fortfarande ju. Men hela befolkningen så står och säger, vad naken han är. Ja. Ja, det är tjusigt. Ja. Och dåligt så här. Ja. Ja, det där är ju fantastiskt speciellt alltså. Dagens PS, ja. Men det behövs ju lite åt båda håll nu också. Någon måste ju hålla fanan uppe för att det faktiskt det här gamla finns kvar och var bra. För det går inte att göra för fort, därför att så här, utbildningsståndpunkten, eller vi ska bildningsståndpunkten kanske vi ska säga det snarare då, i befolkningen är så otroligt skiftande. Och det är en sån grej som man måste tänka på här alltså. Det är lite grann att alla ska med efter förmåga, och då måste det finnas liksom kvar och hålla fast vid lite grann till man har kommit på något nytt kanske som bryter igenom då. Ja, alltså finns det inget nytt att sätta foten på så famlar man ju i tomma rymden. Alltså, är det. Men en annan sak är väl också då 200 års neutralitet och varit så lugnt och fint. Men innan det då? Var Sverige den minst krigiska nationen? Nej. Det var de fan inte faktiskt. Nej. Så det är ju ganska tungt att gå från mer eller mindre den mest krigiska än nationen det faktiskt. Ena, än det andra. Ja, alltså. Från den ena ytterligheten till det andra. Fantastiskt det alltså. Det stod, snacka om utveckling. Alltså, hela mindsetet då. Ja, visst. Med indelningsverk, alltså där man delar in människor då alltså. Ja, indelade soldater, alltså indelning. Så alltså. Och hela det här 1623 års säterifriordning och det här, alltså man då skattefrälsen, och varje skattefrälse så hade då en skyldighet gentemot kronan att tillhandahålla några båtsmansbesättningar och någon soldatrot och lite sånt där då, va? I det här så att säga, det kom som en kostnad för de här upptagsskatterna alltså. Ja, och från som amerikanerna säger då, alltså det här är ju liksom vi är ju en soldatnation alltså. Soldat och skattenation. Ja, det ena... Ja, skattetrycket har ju varit helt okej här sedan Gustav Vasas tid ju. Mm. De har ju bara handlat om skatt och tull. Och det kan man säga så här, det kan ha att göra med att det kostar att kriga. Kan faktiskt ha något. Det skulle vi kunna ha med det att göra. Ja, faktiskt. Ja, men faktiskt. Man ska inte utesluta det. Nej, men det så alltså.
Ja. Ja, talmannen i det ungerska parlamentet säger nu i alla fall igår kväll att det inte är säkert att det behövs ett godkännande av parlamentet för att Sverige ska kunna få medlemskapet slutligt godkänt av NATO. Jag vet inte egentligen det här med att med i NATO eller inte. Jag vet inte om det fyller någon praktisk mening egentligen i och med att den amerikanska Law of War Manual är vad den är oavsett vilket. Mm. Och den svenska lagstiftningen är också vad den är och de här bilaterala avtalen är också vad de är i den meningen. Och mm. Som en gammal soldatnation sådär. Och jag kan väl säga att jag inte direkt saknar påbrå i den ändan bakåt då. Det gör du ju faktiskt inte. Nej, jag har nog faktiskt nästan ända bak till ja, centralbankernas bildande, höll jag på att säga, med centralbanksinrättningen där alltså. Typ sådär alltså. Ja. Ja, det där mindsetet är ju liksom soldat... Ja, det kan ju vara bra på många sätt. Absolut. Kanske. Men det finns en hel del andra sidor med det också då kan man säga. Så är det. Så är det, ju liksom. Det är ju sällan någonting i bara bra eller ja. Bara roligt. Och det bland det sämsta som finns det är den här korrumperade soldatsjälen. Ja. Det är bland det sämsta man kan hitta på. Liksom. Ja, alltså det korrumperade är det sämsta oavsett ja. Om det är soldater eller... Mm. Det är kast. Ja, det är värdelöst alltså. Ja, visst. PISA-chefen säger att svenska elever saknar ambitioner. Conny, vad kan han mena med det tror du? Att de saknar versioner förmodligen. Ja, tio år efter svenska elevers rekordras i kunskapsmätningen PISA i mätningens grundare OECDs tyske utbildningschef Andreas Schleicher återhoppfull om det svenska skolsystemet säger han i en intervju med Svenska Dagbladet. Sverige har lyckats rätt bra inom citationstecken då. Ja, minska gapet mellan låg- och högpresterande elever liksom. Ja, det är det riktigt bra. Det kan ju innehålla lite mer aspekter på det man säger. Han säger ju alltså så här exakt. Alltså, Sverige har lyckats rätt bra inom citationstecken med att minska gapet mellan låg- och högpresterande elever alltså. Och ja, då måste man fråga så här, har de höjt de låga eller sänkt de höga då? Ja, men man måste ställa sig den frågan. Mm. Det ligger ju lite i farans riktning att det här lyckats rätt bra. Beskriver just det. Så kan man väl säga det. Ja. Ja. Det verkar som att förväntningarna på eleverna inte är så höga, punkt. En annan fråga om perspektiv. Det man kan säga så här, om man förväntar sig att det ska bli sämre. Då är de ju inte så höga. Nej, men och om målet är att de ska bli sämre, då är de absolut inte så höga. Nej, då är de fan låga. Ja, då är de riktigt låga alltså. Mm. Ja, det är rätt lätt för en elev att bli framgångsrik, delvis på grund av den betygsinflation som ni har haft. Schleicher säger att Sverige framöver, eller framgent då heter det kanske, men bland annat kan inspireras av Nederländerna som också har många privata aktörer, men där skolsystemet är starkt och resurserna hamnar på rätt ställe. Vad är, implicit säger han då att de hamnar inte alltid på helt rätt ställe i Sverige, eller hamnar de aldrig på rätt ställe? Vad menar Karin liksom? Ja, är han inte klok liksom? Det är fan bra fråga. Ja, jag vet. Men hur som helst med allt detta sagt så... Jag menar hela skolsystemet, vad fan går det ut på? Jag förstår att ungarna inte... Alltså jag tyckte det var tråkigt. Det har inte blivit mer upplysande skolsystemet sen vi gick i skolan. Nej, det tror jag inte faktiskt. Det är ett under att ungarna går dit överhuvudtaget. Mm. De fan sätter eld på skiten. Mm. Ja, men så. Ja, lite grann så. Och med det sagt så, nej, ge fan i elda skolor. Det är inte vad jag säger ni ska göra. Den här... Ericsson-stämningen. Experten om Ericsson-stämningen uppförsbacke. Stämningen mot Ericsson i Sverige är mycket ovanlig och går på tvärs med traditionen att aktieägare inte stämmer bolag på skadestånd. Som jag ser är det ganska mycket, ska det ganska mycket till för att få framgång i den här typen av stämning, säger experten Karin Eklund till Dagens Industri. Man måste ändå ställa sig frågan, men om man tar det här extremfallet då som
har uppdagats då, att man håller på och delar ut koordinater till IS över var amerikanska förband finns till exempel, eller whatever liksom. Ja, ja, det finns ju det, lite att ta på i den. Ja, men lite så, man vill ha. Alltså. Ja. Men är det orimligt då att man förväntar sig att det utkrävs ansvar för sånt? Alltså? Ja, jo, tycker du inte det? Nej, jag tycker inte. Men det får ju var och en människa avgöra själv. Alltså. Mm. Men jag tycker inte det. Jag tror inte det är bra liksom att man gör, ja, det blir som ett skalbolag eller vad man vill, alltså, där man så att säga lägger över det juridiska ansvaret för brott mot mänsklighet och så vidare på ett aktiebolag då, som inte är en fysisk person, alltså, utan bara en juridisk person. Det är som du sa sist, annars kan jag slänga in företagsskylten i en cell eller vad fan. Ja, det där är ju väldigt svårt att se liksom hur omvärlden kan tänkas acceptera över någon längre tidsaxel i alla fall. Det tror inte jag på. Man kan väl säga att de har nog accepterat det alldeles för länge redan. Egentligen har de inte accepterat det, men de har inte kunnat göra så jävla mycket åt det helt enkelt. Ja, men det kan man kanske säga, men jag tror att det ristar mig till att säga så här, att jag tror inte riktigt de har upptäckt det i en tillräcklig omfattning för att få opinionen med sig för att verka internationellt för en förändring och ge sig på Sverige i den meningen. Och jag är säker på att en sån som Mike Pompeo på de här turnéerna med clean internet och så vidare, där memory of understanding där. Mm. Jag tror att han har pratat om sådana grejer. Han var ju CIA-chef, han måste ju nog ha riggat CIA på något sätt innan han klev vidare och blev utrikesminister. Jag tror faktiskt någonting det. Gjorde han där innan han gick vidare därifrån. Ja. Det ska man nog fan räkna med att det gjorde han faktiskt. Exakt vad. Om vi säger så här, om Barack Obama måste anses som skäligen misstänkt för att ha liksom spelat lite dubbelt på flera än ett sätt, alltså. Sådär. Oavsett vilket det nu är av det kommer sa. Ja, fan, vet du många lågor det är på den? Ja, då får man kanske man ska flytta det tankesättet lite grann på andra ställen också. Hur är det med Gina Haskell till exempel? Tortyrtanten. Men bara det liksom, när det begreppet dök upp. Tortyrtanten liksom. Det är lite filmiskt. Ja, men det är lite Hollywoodstuff och sånt. Det går ja, men lite man. Grann, eller? Så är det faktiskt. Jag tycker det var liksom, och så där tittar man lite retrospektivt på det här nu. Och hur har de här tongångarna gått? The Great Wonder. Alltså, han sa det ju inte liksom, han sa det 2-3 gånger på varje när han påade honom då, va? Och det här tyckte jag var fan liksom, vadå great liksom. Och jag slog väl lite på honom för att titta, vad fan, hur jävla great kan man vara liksom? Ja, vad har han gjort för något egentligen? Men då dök inte det med filmerna, dök inte upp liksom. Det dök inte upp då. Nej, det var lite böcker och lite jävla lite sparsamt rent utav alltså. Spartansk nästan. Och nu, ja, men lite så alltså. Och sen det där med skiten med Mnuchin dök upp. Ja. Då tänkte jag, men vad fan liksom, det är ju så här fantasyfilmgubbe liksom. Vad fan, gör han där liksom som finansminister liksom? Det är helt otroligt konstigt alltså. Ända till man börjar tänka att när man väntar nu här, vi lever ju för fan i en fantasi. Men så alltså. Ja. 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 Och det amerikanska militärindustriella komplexet, eller rättare sagt, det militärindustriella komplexet under amerikansk militärlagstiftning. Saab tar miljardorder från amerikanska försvarsmakten. Vad är det där för någonting egentligen? Jag ska gå igenom det här alldeles strax. Alltså. Försvarskoncernen Saab ska leverera pansarskott och ammunition till USAs försvarsdepartement till ett värde om 1 miljard kronor. Parterna utökar samtidigt ett befintligt ramavtal. Och i det här ramavtalet ingår en massa skyldigheter då. Alltså. Så brukar det vara. För parterna alltså. De ena måste betala med pengar de kan trycka ur ingenting. Och de andra måste så för de pengarna så att säga då. Leverera material. Ja, ska man säga så här. Då känns det som att man har i anspråk tagit Saabs produktionspotential rätt så ordentligt. Så kan man säga. Mm.
Det är ingen som kommer på några nya idéer om någonting man ska göra med firman där. Inte. De är upptagna. De är upptagna helt enkelt. Det är så bara. Och sen ser det naturligtvis ut som att USA tänker bara köpa in dem när de ger bort dem till Ukraina såklart. Mm. Och det må ju vara så att man gör det, för det, de kommer inte fram till några stridande förband i Ukraina. Det är helt säkert. De blir förstörda sådär. Mm. Mm. Så. Och samtidigt är humöret på topp i Karlskoga då. Ja, det tror fan. Nej. Men samtidigt ska man veta så här att i det här läget i till exempel Sverige, så eller kanske allra särskilt i Sverige i synnerhet, så är det så här också att det är känsligt det där med de här lagren där det lagras pansarskott eller robotar och såna här grejer. Alltså, det är ju liksom såna grejer som helst inte ska komma på driven i allt för stor omfattning i samhället bland civilbefolkningen, så, ja. I händerna på dumskallar eller elaka människor. Så, alltså. Mm. Och då innebär ju det att då måste man ju så att säga ha nyckelpositionerna i de företagen. De måste ju vara rigoröst kontrollerade. Mm. Man kan liksom inte ha checka mellanchefer och sånt här som kommer med egna initiativ om små lönsamma historier. Nej, alltså det gäller ju samma princip det är som det gör för Biden, som det är för... Mm. Mm. Ja, men är det här ett folkbildningsprojekt så nej, men då kan du inte chansa. Nej. Och det är ju just det som är själva poängen här. Hur många sådana småchefer och mellanchefer i med nycklar till bergrum och fan och hans mormor har nu egentligen taktat koppel ur. Då. På sig. Ja, de har taktat ur och fått sig en erinran. Nu fortsätter du framåt så klarar du rundan. Håller. Så ser vi vad du mer får med dig i fallet. Mm. Ja. Några stycken är det nog. Alldeles säkert. Man kan väl säga att det måste vara så. Det kan man säga helt säkert. Säga. Ja, precis. Yeah. Alldeles säkert är det så. Ja, det är många saker som händer och Alex Schulman, han är alldeles uppåt. Ja, alltså Alex Schulman, jag är så glad att jag inte heter Alex Schulman. Ja, men eller hur, alltså med Vasaorden på bild och allting. Jag har en stor bild på Vasaorden här bredvid faktiskt. Ja. Jag känner någon som hade hand om den där i många. Bland annat hade han om den där. Han hade en massa andra saker. Men... Jag säger bara en sak. Duktig på att köra båt. Alltså, sådär. Ja, jag säger bara en sak om det. Dyk! Ja. Men precis. Ja, det var ju en massa stor... Jag har åkt på den här båten förresten. Ja, det har ju inte jag där. Ja, det har jag. Sådär. En riktig gala båt. Han gjorde en gång ett tappert försök då. Liksom. Det finns ju 3 befäl på den här båten då. Och då skulle det vara jag och min lillebrorsa plus den där han som bestämde då längst bak. Ni tre skulle vara för. han lyckades inte med den kort. För det kan man ju fatta. Då hade det kunnat hända grejer, det kan jag lova. Alltså. Hade det kunnat bli slagsmål i den där jävla kupén där då liksom. Ja, visst. Sverige förstår nog inte riktigt hur jävla nära det har varit några gånger. Men lite så alltså. Ja, men det gick ju bra ändå. Ja. Här är vi ju. Här är vi ju, precis. Ja. Mm. Ja, han skriver så här, Schulman, i alla fall dagen till ära och Vasaorden till trots, vill jag säga. Men, ja. Plötsligt känner jag att jag ler åt de snälla poliserna som kisar i solen. Och åt mig själv och alla andra som står här och väntar på kungen. Så länge sedan det var vi träffades allihopa. En polis står där och trasslar med ett avspärrningsband på Bialsgatan. Han ler mot alla han möter och låter några smita igenom innan han stänger av gatan. Solen skiner, en båt tutar från Nybroviken. Polismannen vilar huvudet mot sin axel en stund när han lyssnar på ett anrop från sin walkie-talkie. Men det var ingen som rörde honom. Han snurrar bandet ett varv runt ett träd och går vidare. Det kommer fler poliser. Ingen är klädda för konflikt. De har inga hjälmar med siffror. Jag ser inga stirrande ögon bakom visir. Nu är gatan avspärrad. Där kommer en orkester. Vi samlas längs avspärrningar för att titta.
Marscherande män i uniform, feta trumpetare och tunna klarinettister. Trummorna som slår i samma takt som stegen. Och så är de borta. Gatan är tom igen. Det blir fler och fler som samlas. Allting i förberedelser. Om en timme kommer kungen och drottningen i kortege. Och då ska allt vara perfekt. Där kommer militärerna, pojkar och flickor som tittar rakt fram. De kommer i kolonner. Visste inte att vi hade så många soldater. Det tog in allihopa, eller? Hela försvaret, eller? De hade knivar längst fram på gevären som blänkte i solgasset. Bajonetter tror jag det heter bestämt. Nej, ja, knivar heter knivar, det om man är alldeles tjurman. Ja, ja, det är bra. Ja, mm. Ja, det är ju jättekonstigt. Ja. Någon med extra rad av glitter på bröstkorgen ryter åt en grupp att den ska göra halt och hela gruppen stannar med en knall och stirrar sedan stint in i nackarna framför sig. Ingen tänker på säkerhetsläget. Vi är för många för att vara rädda. Vi är på gatorna och på torgen. Vi är hela stan. Vi är överallt och trottoarer är nu fyllda människor. Gamla och unga. Barn på föräldrars axlar med vimplar i händerna, samtidigt som de unga värnpliktiga ska forma ett led längs med avspärrningarna. Men de får inte gå som normala människor utan måste gå som tornet i schack, rakt, höger eller vänster, men aldrig åt sidan. Så allt sammans blir väldigt besvärligt, men de har tid på sig, 45 minuter innan kungen kommer. Det kommer fler poliser, alla ser ut som polismästaren i Valleby. Frågetecken från min sida. Mm. Ja, samma är det. Ja. Plötsligt känner jag att något som stramar i mitt ansikte. Det är jag som ler åt scenen. Och de snälla poliserna som står och kisar i solen. Och de unga militärerna som står på rad. Och åt mig själv. Och åt alla andra som står här i klungor och tittar och väntar på kungen. Var länge sedan det var vi träffades allihopa. Jag menar, svenskarna. Tänk att det kan kännas så här bra att vara en liten person bland tusentals andra. Att göra något tillsammans. Vad jag har saknat folkfesten. Händelser när landets medborgare lämnar sina hem och går ut på gatorna. Jag har saknat att känna mig som en del av en väldigt stor grupp. Och det finns ingen här som är viktigare än andra. Det finns inga VIP-säten. Alla har lika bra eller dåliga platser. Det finns ingen inbjudningslista. För alla är inbjudna och alla får komma. Ingen tänker på säkerhetsläget. Vi är för många för att vara rädda. Vi är på gatorna och på torgen. Vi är i hela stan. Vi är överallt. Och jag står där med mitt flin och väntar på något så apart som en kung i en droska. Men det gör ingenting. Att det är fånigt. Och jag tittar på alla vimplar och drar mig till minnes den där artikeln jag läste häromdagen. Den om att ensamhet är hälsomässigt sett farligare än rökning. Vad roligt det var att göra någonting eller något tillsammans. Vi gick hem innan kungen kom, men det spelade ingen roll heller. Kungen var inte det viktiga här. Det var vi. Mm. Ja. Jag tycker det är Viveka Rosenqvist Lidström skriver här, citat. Plötsligt då känner jag något som stramar i mitt ansikte. Det är jag som ler. Och hon skriver, och det var min reaktion också. Ja. Stackars honom som är så ovan vid en glad. Ja. Ja. Men sen, kungen är inte det viktiga här. Det är vi. Ja. Och så är det, jag har fullständigt rätt i. Vi klarar oss jävligt bra utan en kung i det här landet. Ja. Kungen klarar sig inte alls utan oss. Nej. Så är det. Så är det ju. Det kanske man ska tänka lite på. Det kan man göra. Jag tror kungen är medveten om det faktiskt. Ja, men det tror jag också. Alltså. Det kan man också. Ja. Så kan det vara. Så kan det vara. Ja. Och sen har vi det här. Ja, den om ensamhet. hälsomässigt sett farligare än rökning. Ja. Och ja, det kanske, alltså ja, känner du ensam och lider av det, så visst, det är nog så, det tror jag säkert det ska vara lite. Men ja, jag vet inte. Men man kan säga så här att om man är ensam kvar på jorden, jag tror man lider mer av ensamhet än av rökning. Ja, det tror jag med faktiskt. Ja. Men det är så här också, även om du står i
det största gruppen som någonsin har samlats på. Så kan du vara lika ensam för det. Då står du ensam med dina egna känslor, punkt slut. That's it. Mm. Det kommer du aldrig ifrån. Du är ensam även i sällskap. Mm. Det gäller oss allihop. Det är en ensam resa det här, även om den sker kollektivt och gemenskap. Mm. Till och med i gemenskap så vandrar vi ensamma. Mm. Det här måste man fan förstå. Jag tycker det är viktigt alltså. Det är att begripa det här. Man. Och det här kopplar in med då den här förmågan att känna andra känslor än sina egna. Och sånt. Nej. Det blir inget med det. Den här veckan. Jag kan säga det att jag har aldrig upplevt andra känslor än mina egna. Jag kommer inte vika på den punkten den här veckan. Kanske du viker, men jag tänker inte göra det. Det är på torsdag då. Du, det där var konstigt när man tappar bort en F-35. Det hör inte till vanligheterna. Och blir allmänheten. Det måste vara första gången faktiskt. Ja, men eller hur? Ja, det tror jag fan aldrig hänt. Det är jättespeciellt alltså. Den är ju ganska dyr alltså. Ja. Förmågan att gå under radarn, alltså nu är det inte så där jättebra med den här radarosynligheten på den här, som den verkar låta, men det i alla fall då verkar fungera lite för bra, skriver man här i alla fall nu i Svenska Dagbladet. Nu ber USA:s flygvapen allmänheten om hjälp att hitta ett stridsflygplan av typ F-35 som har försvunnit efter ett missöde över delstaten South Carolina, där piloten tvingades skjuta ut sig. Ja, det fanns ju så här liten film där, men det vet jag inte, borde de inte hitta när det stod på marken, jag vet inte. Piloten är i alla fall återfunnen, men inte planet. Modellen F-35 är omtalad för att vara så svår att upptäcka för fiender och med förmåga att smyga sig på. Och det är dyrt. Omkring 80 miljoner dollar per stycke, så det motsvarar ungefär 900 miljoner svenska kronor. I ett meddelande i sociala medier ber militären om tips för att kunna leta på rätt ställe efter planet. Huruvida det erbjuds någon hittelön framgår inte. Nej, jag vet inte vad man ska säga. Nej, jag vet inte heller vad man ska säga om det. Det är nästan som man kan tro att, vad fan kör du det? Planet till Pentagon, eller? Jag vet inte riktigt. Försvunnit. Ja. Efter de har... Nej, det där är bara jättekonstigt. Ja, det är lite udda faktiskt. Det är jävligt udda. Ja. Jag tror inte vi har hört det sist. Nej, det jag tror inte jag heller. Ja. Nej, det är för udda för att bara försvinna. Ja. Vi får se vad som händer. Ja. Det blir en del av den kommande historieskrivningen i alla fall. Det blir det nog. Ja. Och på tal om det så har mer än 755 000 exemplar av den nya historieboken levererats till alla regioner i Ryska federationen, rapporterar utbildningsministeriet, departementet, säger vi annars. Men till nästa läsår kommer mer än 720 000 historieböcker för tionde klasserna att levereras till alla regioner i Ryska federationen. Det är ju lite konstigt det här alltså. Ska de ha nya historieböcker? Det måste vara historieförvrängningar då alltså. Ja, det är klart det. Det är det det handlar om. Nu jävlar, nu kör de historierevision där borta. Mm. Nu ska de hitta på något annat. Det är det handlar om alltså. Ja. Manipulera massorna alltså. Nej, absolut. Nu ska, och jag ger mig fan på att de glorifierar sig själva och säger att de är bäst i hela världen och alla andra är dumma. Ja. Och helt utan faktisk grund också. Ja. Man kan ju säga som Snitjana skriver här. Tänk om de även kunde levereras till Sverige som verkligen behöver en historierevision. Mm. Jag undrar vad det står om Sverige och Sveriges insats genom historien. Det kan man de fråga sig. Det undrar jag lite grann. Det kan man fråga sig. Mm. Det är möjligt att vi kommer få reda på det. Ja, det är ju det alltså. Ja, det är ju det. Ja. Det står ju det. Mer än 755 000 exemplar har redan levererats. Ja, och 720 000 till på gång. Det är 1,5 miljoner. Ja, men då, tror du inte det räcker med de här 755 000 för det står konstiga saker? Tror du inte det blir lite resultat av det? Det tror jag. Det skulle kunna vara så i alla fall. Ja. Man kan väl säga, står det någonting, vad ska vi säga, kontroversiellt i västerländska ögonen det där, så kommer vi få reda på det ganska omgående. Nu när de här böckerna tydligen är distribuerade då. Ja, men lite grann så. Ja, det tror jag. Ja, men kanske den svenska kungens morfar. Till exempel. Kanske till och med hela vägen ner till Karl den 12 eller någonting. Mm. Kanske längre ändå, man vet ju aldrig.
Ja. Vi får se, som sagt var. Vi får se. Ja, det får vi göra, tror jag. Mm. Mm. Vare sig vi vill eller inte. Ja. Så blir det nog så. Nu blir det hur som helst allvar lite mer i påtaglig form, skulle man kunna säga. För det handlar om pengar, alltså. Mm. Ja. Styrelsen i landets bostadsrättsföreningar slapp billigt undan på vårstämmorna. Årstämmorna under våren, alltså. Den genomsnittliga räntan för samtliga bostadsrättsföreningslån i Sverige hade ännu ett verksamhetsår varit mycket låg, alltså 1,29%. Nästan oförändrat från lågränteåret 2021, och snitträntan i föreningen var 1,13%. Men nu stundar alltså helt andra tider och förutsättningar. Det kommer ju bli jättekonstigt för alla bostadsrättsföreningar nu. Det är jättekonstigt. Konstigt och konstigt. Det kommer bli jävligt dyrt. Ja, typ 4,72%. Man kan ju säga det är en gånger tre. En trefaldig höjning då. Ja. Mm. Det är ju som det står här i slutet. Här så, därför bör man lägga på 5-10% på månadsavgiften utöver effekten av kapitalkostnaderna. Mm. Särskilt vattenkostnaderna kan nog stiga med 20%, värmekostnaderna. Mm. Ja. Liksom. Ja, men, har vi sagt det förut, eller? Det kommer bli dyrt i det här landet. Folk kommer bli fattiga och det kommer gå ganska fort. Penning och spark. Mm. Det är det enda sättet att få den här befolkningen att reagera, för de är ju helt jävla körda. Mm. Överlag. Ja. Det är min uppfattning. Det är bara så, alltså. Ja. Ja. Man ser fan inte längre än vad plånboken märker, alltså. Ja. Och livrädda för blåmän en enda jävla planka från altanen eller någonting. Ja. Ja, det är ju... Ja, det är lite så det är, alltså. Ja. Med det sagt så är det fan lite måndagsgrin idag, så. Ja, ja, det är bra. Det blir bra det till slut. Men det är fan bedrövligt att se, man. Och... Eftersom det inte går att förklara för befolkningen vad den här djupa staten egentligen har gjort och gör med olika länder, alltså, så måste det här folkbildningsprojektet bestå av en hel del optik, alltså exponering. Man visar. Nej, det är det här med ord. Säg 80% kanske. Men så. Vi kan det verkar ligga någonstans sådär som att 3% förklarar för 17% som sen måste, samtidigt som de ser att de här 20% rör på sig, så måste de få en bild av vad det är de här 20% pratar om. Det måste vara liksom, det måste lira liksom. Ja. Så. Och har man någon pedagogisk ådra på det viset sådär, inte bara den här vanliga liksom att sitta och säga att vi är råa, torra, sarkastiska, tråkiga, självgoda, överlägsna, bla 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 bla, liksom. Så, ja, det handlar ju lite grann om att hela tiden vinkla nyanser. Mm. Sådär, alltså hoppa lite för att få fäste lite längre fram. Kanske göra ett omtag, gå lite i en annan riktning och så vidare. Mm. Det är ett mantra grejen är ju också hela tiden. Ja, och grejen är att alla som håller på med detta och lite grann och sådär, men pratar ändå med folk som inte är så publika som vi är, men som är med på båten, och de pratar med massa människor runt omkring, så de, ja, också på. Det är väldigt många nu som kommer. Nu kommer de. Mm. Nu har det gått ett år och två sedan de planterade frön. Nu kommer de. Fan, det är det du pratar om. Mm. Och de kommer en mass nu, alltså. De kommer på bred front. Ja. Det är många. Nu kommer de här 80 liksom. Och nu måste det finnas, nu måste det finnas bilder. Mm. Optik, alltså. Mm. Och det kan ju vara att de ser bilderna först och sen kommer ihåg det som har sagt. Eller också, ja. Mm. Kommer det sagda före och så vidare. Men som Conny säger. Grejen är ju också, de fan måste ju kunna orden som förklarar bilderna. Mm. Förklara på ett sätt så jag förstår. Det är den bästa kommentaren. Förklara så jag förstår. Den är magisk. Förklara så jag förstår. Ja, hade jag kunnat så tro fan inte att jag hade låtit bli. Nej. Vad säger som att förstå det jag säger istället? Ja, jag tror ändå förståelse i enskild. Mm. Men med det sagt så är det en tvåväga. Så är det också.
Ja. Men förståelse är att få bli enskild. Det kommer man fan aldrig ifrån. Mm. Det är så. Och jag menar, om någon säger någonting på franska och jag vill veta vad de säger, vems ansvar är det att jag lär mig franska då? Ja, då måste du läsa svenska då. Ja, ungefär så va. Mm. Det är så jävla... Men så kan man ju säga så här, det här vi ser då allting. Mm. Det som uppenbaras som optik för alla. Mm. Om det inte var så att det här var för att motverka den djupa staten, om djupa staten liksom fortfarande har greppet. Varför får vi se det här då? Ja, varför får vi tillgång till en massa information eller bilder och hur vill det? Som är väldigt svårt att tro att djupa staten vill att vi ska ha det. Det är konstigt. Det är skitsvårt att tro att de är... Då är det en jävligt slug plan de har i så fall, det måste jag säga. Ja, lite så alltså. Ja, som jag absolut inte begriper mig på. Mm. Mm. Men man tycker ju då liksom att om det nu är skuldmättat och det här och principvärdet på värde över hela planeten egentligen är enskilt kontrollerad räntebelastad skuld, och nu havererar de skulderna. Mm. Och hur på något vis, då menar du ta över alla tillgångarna liksom. Och sen så får vi vara livegna och sådär. Det är inte så att det här VEF, ekonomi, pengar, det, ni vet, hänger ihop på något sätt sådär alltså. Ja, antingen har vi byggt samhället så det snurrar runt ekonomi och ekonomi utan ett betalningsmedel i var, eller så har vi inte gjort det. Ja, men lite så. Ja, och att i det här läget komma och påstå då att nej, men det här är samma. Fan, det är sänkigt och lov. Ja, men då så. Ja. Ja. Oh, nej, det kan vara så då. Men, det är samma, det är de fan, hos dem det skåver och svider nu. Det har hänt ett par gånger nu också. Ja, ni pratar bara om monetärmekanik. Nej. De fria har tre ben i monetärmekanik, geopolitik och så emotionell självförståelse. Ja. Ja, men nej. Det finns inte en enda föreläsning på nätet som är upplagd på det sättet med tre stycken ben sådär. Nej, inte en enda. De handlar om monetärmekanik allihop rätt om. Bara. Det är det enda vi kan prata om. Ja. Ja, för vi är nämligen pengagårdna, så alltså därför sitter vi här och tigger också. Mm. Ja, jag vet inte vad fan man ska. Ja. Ja, det är som det är alltså. Ja, det är tråkigt att se att folk mår så jävla dåligt. Det är det. Ja, men lite så faktiskt kan man säga. Det är jättetrist. Ja. Får man nog säga. Och det som är mest trist är ju att jag känner mig skiftat jävla hjälplös inför sånt, för jag kan inte hjälpa en som jag vill. Nej, det verkar så, ja. Så. Ja. Jag menar, människor som inte vill titta på sig själva och sin egen del, hur ska du? Det spelar ingen roll hur mycket monetärmekanik du kan och geopolitik du kan och här, om du inte kan något om dig själv så... Nej, då blir det knöligt till slut. Ja, då blir det fan Carl Bildt av det istället, och det är inget bra. Nej, faktiskt alltså. Ja. Faktiskt. Mm. Nordkorea, Ryssland och Kina och andra stater samarbetar med Donald Trump. Ja. Tänk om det inte är så. Kan det vara så jävliga? Men tänk om det inte är så. De egentligen vill hålla på och kärnvapenkriga varandra bara. Ja. Ja. Men i så fall blir ju frågan. Varför skickar de inte bara av kärnvapenkrigarna då? Ja, jag vet inte heller faktiskt riktigt. Men vill de det allihop överens? Det är bara att skicka av dem då. Det är ju bara att mörsa på liksom. Men gillar de bara att skrämmas först så folk de tänker att ni ska kärnvapen dö livrädda? Ja, jag vet inte. Eller alltså. Nej. Ja. Jag vet inte hur fan man får ihop det när man hämtar sådana här saker. Nej, det är faktiskt, jag börjar få svårt och se hur man motiverar den här typen av argumentation och retorik för sig själv. Alltså. Ja, det är ju det det ligger. Har man inte liksom bättre förmåga till analysen så? Alltså? Nej, och det är ju det ligger. Vad är det vi brukar säga? Men jag tror, det vill jag ha sagt nu alltså, i det andetag så vill jag faktiskt säga så här. Jag tror alla har förmåga att tänka annorlunda. Nej, men alltså så, på det sätt som verkligheten är. Ja, i det här. Det är det här med att säga nej. Jag menar, den förnekelsen bygger ju på något annat. Mm. Och tyvärr kan man väl säga så här. Det,
det är inte utan att det finns en här eller en anstrykning av, så att säga, ja, det gamla är det egennyttiga, punkt slut liksom. Och att det gamla ska komma åter här nu då. Nej, ja. Det är det som håller på att bryta samman. Ja. Mm. Och då finns det också, det finns egen nytta och det finns allmän nytta. Mm. Och så rör det sig där mellan, när det rör sig ifrån, det bryter egen nyttan ihop totalt och den exponeras. Ja. Ja. Och ska det komma åter igen? Ja, det kanske det gör, men det lär nog ta några tusen år i så fall. Det tror jag. Ja. Och sen det... Och det här med kultur. Om vi säger, kultur är alltså historien vi berättar om oss själva, för oss själva. Och det går alltså även inåt. Alltså när man säger någonting utåt till folk så där, om man inte tror på det själv, ja, då ljuger man, kan man säga. Så det handlar ju alltid i grund och botten om att övertyga sig här. Mm. Så. Ja, det är aldrig någon annan. Nej. Och tro på sin egen historia alltså, som man berättar. Mm. Ja. Och befolkningen bedöms ju nu ha vaknat i stort då. Borta i USA måste de ha gjort. Ja, och jag vet inte heller riktigt i Sverige. Jag tycker det känns som att en del dagar är bättre än andra dagar helt enkelt. Ja, för fan, men det är fortfarande C-kola här alltså. Det. Ja, faktiskt alltså. Ja. En 200-årig sån, vet du. Ja. Rättar man inte ur snabbt. Det säger den vanliga soldaten ju. Mm. Och då? Han vet ju det. Han har ju ändå försvarsstrategi i Kina, så han måste väl veta det om 200 år och sånt där. Vad som han vet eller inte, så jag håller med han helt enkelt. Jag har samma uppfattning. Sen vet inte jag vad han vet, så där, vad han baserar det på, men jag har samma uppfattning. Ankara kan ta olika vägar med EU. Erdogan reagerar på den senaste rapporten från Europaparlamentet om situationen med europeisk integration av republiken, den turkiska republiken alltså. Europeiska unionen försöker bryta förbindelserna med Turkiet. Om EU vidtar lämpliga åtgärder kommer vi att ge vår bedömning av dessa händelser, och efter det kommer vi att kunna gå med in i EU på olika sätt om det behövs, sa den turkiske presidenten. Hur länge har de ansökt om att gå med i EU nu? En evighet. 50 år. Ja. Erdogan sa i anledning av det här samtidigt, att sa också att Sverige ännu inte har uppfyllt sina löften om till Turkiet som är nödvändiga för ett NATO-inträde. Om terrorister i Sverige fortsätter att organisera aktioner under polisens beskydd, innebär det att myndigheterna inte fullgör sina plikter. Och terroraktionerna fortsätter på Stockholms gator. Det betyder att de löften som har givits till oss inte uppfylls, sa han vid en presskonferens i Istanbul. Ja. Ja, Billström jublar väl, antar jag. Jag vet inte, faktiskt. Järnåldershamn då. Det är ganska länge sedan. Kan ha hittats på Gotska sanden. Mynten tros, ja, där man tidigare har hittat romerska mynt tros en hamn har legat för cirka 2000 år sedan. Jaha, det var lite tidigare då än. Ja. Men är det inte riktigt lika tidigt som rökstenen? Som nej. Som är 100 år då, eller 150. Så är de ju. Ja. Mm. När säger de att den är rest? 850-talet. Efter Kristus? Ja. Ja, det kan ju inte vara före eftersom... Nej, nej. Ja, eftersom påsken är med och beskriven. Så. Mm. Men det här är ju 2000 år. Ja, just det. Ja, det är år som... Ja. Men... Det är måndag. Ja. Menar du att... då blir det väl helt tokigt med hela historiebeskrivningen? Ja, det är ju redan tokigt, men det här blir ju inte mindre tokigt. Nej. Det blir ju jättedumt alltså. Mm, mm. Konstigt alltså. Och finns det mynter så har det funnits handel, kan man tro. Eller, man kan ju de, tro det i alla fall. Eller om de har sjörövat det kanske från någon. Det, så kan, ja, det kan de ju också vara. Men de där de har betingar någon form av värde, annars hade man inte tagit med sig dem. Så är det ju. Så är det. Det var någon form av... Någon jävla funktion hade. Intermediär för dem. Värde alltså. Det är väl högst troligt. Ja, handel alltså var inblandat på något vis. Mm. Ja, det där är ju konstigt alltså. Verkligen märkligt alltså.
Ja. De förstod nog fan bättre för 2000 år sedan vad pengar var för något än vad folk gör idag. Det är ju ingen bra utveckling, tycker inte jag. Nej, jag tycker det känns konstigt. Alltså. Det är jävla konstigt faktiskt. Att, mm. Ja. Men det är klart, på den tiden så håller inte pengar riktigt lika viktigt som det är då. Vilket ju inte gjorde någonting bättre. Man kan ju tycka att de borde, fan, det är viktigare idag med pengar. Hur fan kom det så att folk vet så lite om det? Mm. Är det slumpen eller är det någon som... Det verkar som att man har fördummat befolkningen med flit. Ja, det är jävligt svårt att undandra sig det intrycket. Ja. Speciellt när man får reda på det här med språkbord och belander och diverse tillsatser i livsmedel, vatten, kroppsvårdprodukter, you name it. Mm. Men alltså jag har inte svårt att förstå att folk inte vill ta till sig det här, för det är stort och vedervärdigt, så är det. Mm. Men det hjälper inte, det är som det är, verkligheten är som den är. Och ju längre folk stretar emot, ju hårdare som är, kommer det, desto krångligare blir det för alla. Krångligast naturligtvis för den som, eftersom lidandet är enskilt, den som motsätter sig hårdast, inte den som lider minst. Ja. Men det där är fan ett fritt val. I mångt och mycket. I grund och botten är det. Ja. Mm. Det handlar om medvetenhet. Ja. Och, jag vet inte. Om inte individen utvecklas. Ja, då är det som det är. Då blir det ingen utveckling för samhället heller. Nej, det är ju så. Ja. Ursäkta. Helsingfors och Moskva borde kunna åtminstone tolerera varandra, säger då Finlands president Sauli Niinistö. Och det finns ett behov av att upprätthålla förbindelserna med Ryssland. Ja, då kan ju vara att de ligger där de ligger då, Ryssland och Finland. Det kan vara en grej. Kan spela in. När konflikten i Ukraina tar slut kommer Ryssland att finnas kvar. Jag menar inte någon form av stark vänskap, utan förmågan att tolerera och till och med förstå varandra lite grann, säger Sauli Niinistö i en intervju med New York Times. Tänk att just den tidningen han uttalar sig också. Det är konstigt. Mm. Det var ju den åt, det är ju Salzbergers då. Som, det var de som höll på med den här kampanjen på 30-talet, No Attack on Hitler. Mm. Det var ju lite konstigt kanske. Mm. Det var som det var. De kallade sig för judar förresten, by the way. Alltså. Säker skull, ja. Ja, ovanpå för det. Ja, det är ju konstigt här alltså. Jag vet inte. Vi kommer ju till den här Helge Forsmo, höll jag på att säga, men vad heter det? Lars Forsmo kanske? Heter han inte så? Han den här han som inte tycker att Sverige var med och hittade på den med Gina i passet. Ja, nu vet jag vad du menar. Vi kommer la dit för det delar med, va? Ja, det är det. Jag kommer inte ihåg vad fan. Och det är... Ja, åkte buss med hakkors på kinden, döms för hets mot folkgrupp. Konstigt det där, CIA, IG Farben, underrättstjänster, ASO-bataljonen. Bayer, Monsanto, Ukraina. IG Farben. Vi plockade hem några forskare. Ja. Ungefär som i moderna tider. Och... Ungefär som sedan alltid, gamla svenska. Ja, men som sedan alltid, ja. Mm. Det är inget nytt under solen. Nej, det är ju inte. Nej. Det är jättekonstigt. Alltså. Ja, men vad händer med de här japanska människovännerna som experimenterar på sina kära medmänniskor i Kina? Mm. Vad händer med nazisterna som håller på med samma sak? Ja, det hände inte så mycket med att de blev exporterade till andra länder. Ja, exakt. De flyttades hit och dit. Mm. Nu ser vi samma igen. De flyttas hit och dit. Ja. Men... Och Xi Jinping, han gjorde slag i saken och frihetsberövade en försvarsminister. Plus 200 stycken till för säkerhets skull. Ja.
Konstigt. Det är lite grann som det där med att man kan nog inte ha alla avdelningarna på Bofors i Karlskoga, kan nog inte få vara riktigt lika frisvängande som man har varit hela tiden, tror jag inte. Nej, faktiskt. Faktiskt inte. Nej. Det tror inte jag. Det kan vara sådana tider nu alltså. Bra sig mot den årstiden, ja. Mm, faktiskt alltså. Löven faller på hösten. Ja. Mycket skulle ha gjorts tidigare, säger den här fyllige strömmer helt enkelt. Ja, kallar vi han för nu. Mm. Okej. Ja. Ja, jo visst, det kan man väl säga så. Det har inte fel i mycket. Det skulle gjorts tidigare, men framförallt så skulle det riktats mot rätt grund. Ja. Mot rätt faktiskt omständighet. Mm, men precis, ja, så. Ja. Vi kanske inte skulle tillåta den djupa staten att styra lagstiftarna, för nu har vi det rättssystem vi har. Ja, men lite så, va? Ja, det är inte skitsvårt egentligen. Nej. Det är ju inte det, alltså. Mycket skulle ha gjorts tidigare, säger Strömmer. Våldsvågen fortsätter till synes utan stopp. Regeringen ser dödandet som en brutal bekräftelse på en samhällsutveckling som pågått länge. Mycket av det vi gör nu skulle ha gjorts de senaste åren, säger justitieministern. Ja, det kanske man kan säga. Regeringens svar på dödsskjutningarna är att extrainkallar rådet mot organiserad brottslighet till ett möte nästa vecka. Ja, men då så. Då, så, då kan man sova gött i natt. Ja. Ja. Då löser det sig. Ja, alltså shit. Ja. Nej, men ja. Man undrar lite hur fan han är. Hur många av dem där har sett ett slagsmål? Det var en bra fråga. Ja. De har ju sett massor på film. Ja, det är klart. Då så. Ja. Med ljudeffekterna. Ja. Ja, fantastiskt alltså. Och nu... Jag undrar lite faktiskt hur fan de här stackars korruptikerna vi har. Det här landet orkar än så stor där upprätta och måla om det här. Svaret på den frågan är väl inget... Ja, vad är motivationen? Motivationshygienen grundas på något mycket märkligt, skulle jag vilja påstå. Och den är inget smickrande alls. Alltså. Nej, det är fan. Mm. Ja, jag vet inte. Se. Nej, jag vet verkligen inte. Nej. Det är, nu har vi ett råd i alla fall. Ja. Mm. Nu vet vi på råd, för vi har ett råd. Ja. Då har vi råd att koppla bort det här. Ja, jag vet. Det är vårt eget medvetande. Göteborgsposten är en tvivelaktig historia där med hon Mattsson där, va? Britt-Marie Mattsson tror hon heter. Det är ju ingen höjdare sådär, och det är Kärne, eller Görne tror jag den heter förresten, familjen ja, som hade det där. Ja, precis, så de var ju ganska framträdande, de här tidningskrigen som var då, på 30-talet och så vidare. Jaha, du är så långt bort, för jag tänkte, det var ju... Ja, de är med fortfarande, ja. Det var ju tjafs ett gäng år sedan med media alltså. Det är ju inte så att de, ja, vad ska man säga, de har väl hjälpt till lite grann för att goa gubbars andra ska kunna frodas i godan ro helt enkelt. Helt jävla oskyldig i den frågan, det kan man inte anse någon våran. Det är märkligt att det kan pågå så där framför näsan utan att någon journalist upptäckte det någon enda gång. Ja, vad Britt-Marie Mattsson, va? Mm. Ja, stoppar ni hela jävla hugget i kakburken verkar det som. Mm. Failed state. Suveränt eller belägrat, globalistintressen, krisdelegation, brott mot mänskliga rättigheter, telekominfrastruktur, continuity of government, terrorism som ursäkt när det handlar om ekonomisk och social kontroll. Sverige är under attack. Det handlar inte om trupprörelse, marin eller flygstridskrafter runt våra gränser. Attackerna sker utanför det militära. Sverige är under press och påverkan och det pågår kontinuerligt med koppling till olika saker. Kriget i Ukraina men också andra delar, säger överbefälhavaren. Underlevsporslinet med Y. Ja, han beskriver situationen... I fronten. Ja, precis alltså. Mm. Han beskriver situationen som ett window of opportunity för dem som vill vårt land illa.
via exempelvis terrorism eller organiserad brottslighet. Ja, organiserad brottslighet, kan det vara företag som har bedrivit organiserad brottslighet på global skala? Ja. Det kan det ju vara faktiskt. Men att inte svensk rätt räcker till att lagföra några människor för det, det är liksom en lite av en annan fråga. Och det gör det här möjligt alltså. Vi är under press och påverkan, säger överbefälhavaren. Det är uppenbart att det finns kopplingar till olika grupperingar och stater, säger överbefälhavare Mikael Budén. Ja, vad kan det handla om det finns stater? Det är ju någon som har inflytande på stater i alla fall. Det tror du väl var självklart, eller? Det verkar ju så. Det verkar ju onekligen så, ja. Mm. Det kokar ner till en enda sak. Man kan väl fråga då här ifrånts mycket här om finns den ju på staten? Ja, det kan man ju fråga honom. Men han vet väl det, för han var ihop med, eller är väl ihop med hon Matahari där. Ja, jag vet inte Linda, hur de Linda har det Stor. Så alltså. Men visst... Nej, det vet inte jag heller alltså. Absolut Nej. Inte. Det ska inte. Men jag har bara följt vad tidningarna anger om. Ja, det kan ju rent vara. Men nu var det länge sedan de skrev något om dem. Ja, jag vet inte. Och länge sedan jag såg något i alla fall. Så ska jag ja. Och jag skitlar vilket sosat också. Ja, men lite så. På det, ja. Så. Mm. Ja. Däremot så skiter jag inte alls i vad han gör och säger som överbefälhavare. Nej, det är lite annorlunda med det kanske. Ja. Och sen måste jag ju säga bilden där. Jaha. Ja, men vad fan, det ser ju nästan bunkeraktigt ut, eller? Ja, vad tänker du? Ja, det är grått och det är lite flaggor bakom. Ja, lite grann sådär. Men jämför det när amerikanska militärer pratar. Ja, nej, men ja, visst. Alltså. Lite, eller, ja, den enda som är lite torftigare ibland. Ja, men det ska inte vara glätt. Det ska inte vara glätt nej, stämning fan, nu. Fan, alltså. Det ja. Håller jag med om så, va? Men jag menar, vad fan sitter han i en bunker och krigsplanerar här eller? Ja. Och varför gör han det som överbefälhavare? Det är ju utom den militära. Strategidetaljen kanske semester, jag vet inte. Det är sommar nästan alltså, fortfarande. Ja. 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 Ja, ja. Det om nu är... attackerna sker utanför det militära så kan man undra varför UD ska uttala sig. Ja, det kan man fråga sig. Han kanske är en representant för totalförsvaret just här. Alltså, men ändå nämnt som ÖB, det var ett skämt alltså. Mm. Det tror jag inte på själv heller. Ja. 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 Ja, huruvida vill ha Donald Trump vill ha en kvinnlig vicepresident eller inte tycker jag känns helt ointressant. Ja, det tycker han också enligt svårfrätt. Ja, precis. Och Electrolux säljer fabrik för 455 miljoner i Ungern. Mm. Mm. Ja, vad ska man säga? Tja, att de säljer. Ja. Det går, ja. Jag vet inte om det går så det är bra för de gamla trotjänarna inom Wallenbergsfären. Nej, det verkar ju gå hur dåligt som helst. Alltså. Ja, konstigt, fast. Vilket oflyt. Alltså. Mm. Mm. Och Jennifer Granholm, hon... ja... Med de här elbussarna och... Hon gjorde ju någon, var det en 4 dagars tur eller något borta i USA. Mm. Med entourage och sådär. Det gick sådär. Och hon upptäckte tydligen att det var lite sådär med den landningsstationen. Och, ja, just det. Ja, mm. Ja, det verkar ja. Konstigt det där alltså. Schysst optik, det är allt jag kan säga om man är amerikan. Ja. Det gjorde inte amerikanerna. De amerikanerna som såg det, de blev inte mer positivt inställda till elbilar. Det har jag mycket svårt. Mm. Och Ken Paxton blev helt fria där. Ja. Mm. Mm. Oh. Och det är, ja, vad ska vi säga? Optik, exponerande optik, ja. Mm. Man kan säga att det känns som lite som en vändning. Ja, visst, absolut. Det är trots allt samtidigt som Xi Jinping palmar hem på försvarsministern och 200 till liksom. Inom missilförsvaret. Så att det inte blir så många felavfyrningar menar jag i de här tiderna. Och det kan ju vara bra. Det kan ju vara bra. Precis. Ja, för fan. Det tycker jag. Det tror jag faktiskt. Ja.
Jaha, och på tal om hetta i debatten så har vi ju alltid Mark Levin att ta till då. Och han borde han hävdar att Biden borde åtalas för omänsklighet, mord, sexuellt slaveri, omänsklighet. Jag vet inte, liksom, som brottsbalksbrott betraktat alltså. Är det alla djur på planeten utan människor då, eller vadå? Jag vet inte. Ja. Men så mycket här står det alltså, Här, visst alltså. Sexuellt slaveri och maktmissbruk sa den amerikanske filmregissören och manusförfattaren Mark Levin. Fan i helvete alltså. Det kunde de ha kläckt ur sig lite tidigare tycker jag. Ja, det kan man tycka. Det var fan alltså. Det var fan alltså. Det stod det rätt upp och ner. Ja. Och som sagt, om han nu är så väl förtrogen inom juridik och sådär, vilket ju är då intrycket man har. Då förstår han nog att omänsklighet, det går inte att hålla folk för det. Det är nej. Nej, jag vet inte. Den är bra. Den är udda i alla fall. Ja, man vet ju inte. Det är tokigt. Tokigt i det ordet. Rökstenen och kristendom, som sagt, det handlar om påsken. Mm. Ja, den tycker jag man ska titta på om en kvart, 20 minuter, 10 minuter. Mm. Ja. Och jag menar, resonemangen. Och det är ju bra om man har sett andra delar också. Så där, för det är ju bara en liten del, lite större. Men det är klockrent, tycker jag. Jag har väldigt svårt att se. Och man kan väl säga så här också, man tycker då, jag tycker i alla fall att inom akademiska kretsar, inom svensk historia, det här borde ju vara hur intressant som helst. Jag kan inte förstå, det verkar vara helt stendött ju. Ja, hur kan det komma sig? Hur kan det komma sig, ja. Är det för att de har så jävla mycket att säga, eller? Var det där att Ansgar, det var inte så många som hade tillgång till den boken, så då folk fick författa historien lite som de ville, de få som fick titta på boken alltså. Var det inte något med en Ansgar-kyrka i Jönköping? Som, det började brinna av i blixtslag när det gick några blixtar. Det måste vara Thor som åkte förbi och drog iväg hammaren sväng. Han var trots sånt alltså. Men ja. Det ska nog leda dit det ska. Det. Ja, det är nog så det. Men som sagt, all heder till den här Rökstens-serien. Jag tycker han är fantastisk. Ja. Serbien tänker behålla militär neutralitet, säger Vucic där. Och Serbien behöver inte någons militärbas, och Serbien kommer att behålla sin militär neutralitet. Och det kommer att stärka sin armé själv. Ja, jag vet inte. Det där är ju Balkan alltså. Och det är klart att det här måste bli rätt någon gång till sist. Alltså. Ja. Och alla de här jävla klåfingriga västerländska... Eller vad fan man ska, djupa statens apologeter alltså, som hållit på. Och man får säga vad man vill, men alltså, de har ju inte heller haft, de är lite lika svenskarna på det viset alltså. Att de har ju en uppfattning om att de har jättebra koll, och sen så visar det sig att de inte har någon koll. Det är ju lika kärvt där som Snäsanna, hon har ju slitit, klöst ögonen ur sig själv snudd på liksom i allt det där, genom alla år nu här alltså. Och nu har de i alla fall kommit på att de inte ska ta in för mycket djupa staten löst då, men då får man vara tacksam för alltså. Jaha. Man får väl säga att det är geografiska området, det är väl inte det som är minst infekterat av den djupa staten. Nej, pivotarean det ligger, säger man. Fan alltså. Där det ligger. Ja, det är alltså en avstampspunkt då för internationella konflikter. Och det beror ju på då att det är så att säga, det är trånga passager helt enkelt kan man säga, eller strategiska förträngningar kan man säga, samtidigt som det är naturresursrikt mineraler och så vidare. Ja, det är ju liksom så. Lägg lite mänsklig egennytta på de faktiska omständigheterna. Så, nu är vi där vi efter några år. Ja, men så. Med många, så. Pensionsmyndigheten stämmer SCB på en halv miljard där. Man vet ju inte riktigt hur... Det kanske ska bevisas att det inte går att göra så.
kan vara det. Det kan vara det svenska rättssystemet. Så. Mm, det kan det vara faktiskt. Ska upp samtidigt med ekonomin. Ja, men ja, visst, det är klart de ska, de hör ihop. Det är klart de ska exponeras ihop. Ja. Faktiskt alltså. Mm. Jag vet inte riktigt sådär. Turkiet sprider propaganda om Sverige via Al Jazeera. Är det någon som trodde att Al Jazeera någonsin har varit något annat än kontrollerad av djupa staten, så trodde ni fel. Ja, men så ja. Mm. Så att, och att Recep Tayyip Erdogan får börja säga saker i Al Jazeera, det säger ju att inte i alla fall Arsenalsgatan har så mycket inflytande som det har varit. Mm. Så är det. Faktiskt. Om de ens hade det någon gång. Nej, det vet inte jag heller faktiskt. Ja, men det är ju ganska sent startad kanal. Ja. Ja, det är ju 2012 det eller? Ja. Tror jag. Och ska vi ta lite trollgröt då? Ja. Ja. Jag sitter och scrollar febrilt, men jag har nog inte kommit. Jag kommer la dit i slut. Ja, det Martin Libbe tror jag in. Den här veckan fick vi se precis hur svaga Putin och Xi Jinping egentligen är. Alltså. Ja, nu har jag kört. Ja. Det är väl bra. Ja. Ja, och det här är ju alltså en stingoperationsbaserad folkbildningsinsats, alltså eller kampanj, där det gäller att få med sig så många som möjligt, precis som vi har sagt, alltså så smärtfritt som möjligt. Och här kommer optik då för att beskriva hur jävla imbecil informationen är i MSM alltså. Vladimir Putins och Xi Jinpings ambitioner får inte underskattas, men deras förmåga att uppnå dem ska heller inte överdrivas. USA och Europa har något som autokraterna saknar. I tisdags rullar Kim Jong-uns bepansrade lyxtåg över gränsen till Ryssland. Vid rymdbasen Vostochny dukades på onsdagen sedan en elegant måltid upp. Vladimir Putin och Kim diskuterade satelliter och avancerad teknik. Två mäktiga ledare som avgör viktiga saker. Ska man vara alldeles ärlig så handlar mötet egentligen mer om jordnära ting. Ryssland behöver ammunition. Nordkorea behöver mat. Det rör sig om två isolerade män som i den andra hittat någon att byteshandla med. Det är knappast något styrketräcken och i synnerhet inte för Moskva. Vi står bakom Ryssland i kampen mot imperialismen, slog Kim Jong-un fast. En rimligare beskrivning av vad Putin vill åstadkomma är att han hoppas välta nuvarande internationella ordning baserat på regler och konventioner och ersätta den med en där huvudprincipen är att stormakter bestämmer och delar med varandra. Något liknande vill också den ryske presidentens evige vän Xi Jinping uppnå. Det håsade BRICS-mötet i Johannesburg för ett par veckor sedan, där även Ryssland, Sydafrika och Indien deltog, syftade rätt ogenerat till att underminera nuvarande västerländska ordning. Det talade storslaget om en ny multipolär värld. I själva verket är Xi mest intresserad av att fler affärer ska göras i yuan istället för dollar. När det var dags för G20-mötet i Delhi förra helgen utblev däremot Kinas president. Något definitivt svar på varför det har inte givits. Kanske handlar om osäkerhet på hemmaplan. Ekonomin... Han kanske var upptagen hemma, ja. Ja, med att frihetsberöva försvarsministern och se till att de inte sköter en massa missiler som han skulle få skulden för att ha skjutit. Ekonomin går knackigt i en seglivad fastighetskris plågar landet. Därtill har konsumenter och investerare skrämts av en stat som agerar allt mer lynnigt. Ska man vara alldeles ärlig, handlar mötet egentligen mer om jordnära ting. Ryssland behöver ammunition, Nordkorea mat. Det rör sig om två isolerade män som i den andra hittar något att byteshandla med. Ja, det är som enkla grejer här. Alltså. Det låter som en nioåring. Ja. Ja, visst. På senaste månaden har också en rad partitoppar försvunnit. Först utrikesministern och sedan två viktiga generaler. Och nu har försvarsministern inte syns till på flera veckor. Ja. Som sagt, var han kanske var upptagen hemma. I Beidaihe, där kommunistpartiets höjdare traditionsenligt till semester ihop under sommaren, ska det äldre gardet ha framfört kritik mot presidenten. Möjligen är Xis ställning helt enkelt inte så stark som många utgår ifrån. Eller också är den starkare.
Ja, och nu... men det krävs nog en hel del styrka för att kunna ta 200 gubbar plus försvarsministern på ett bräde bara. Ja, en troligare förklaring till frånvaro är alltså den dåliga relationen med premiärminister Narendra Modi. Kina har en långdragen gränskonflikt med Indien med regelbundna skärmytslingar. Peking upphörde dessutom upprördes dessutom av att den indiske ledaren har förlagt det här mötet till omtvistad ort. Alltså. Och jag vet inte vad man ska säga. Till skillnad från Xi deltog president Joe Biden vid G20-mötet. Därifrån reste han vidare till Vietnam. Kommunistpartiet i Hanoi skräms nämligen av kamraterna i Peking och deras allt större anspråk i Sydkinesiska sjön. Då väljer man att uppgradera kontakterna med sin gamla fiende. Av samma skäl stärker också Filippinerna sin allians med USA. Och det, någonstans så kanske inte Joe Biden är det som, ja, att inte dyka upp där som Kinas president när Joe Biden är där, det säger lite om tillställningen som helhet skulle man kunna säga. Det kan man absolut. Det är ganska viktigt. Mm. Ja, hur som helst, det talas om att vi ändrat en ny tid där stora auktoritära stater tar för sig mer. Man ska sannolikt inte underskatta Putins och Xis ambitioner och definitivt inte deras förmåga att skapa förödelse, vilket kriget i Ukraina visat. Men det är också dumt att överdriva Moskvas och Pekings möjligheter att uppnå sina mål. Rysslands ekonomi är svårt skadad av sanktionerna. Kina haltar på ett sätt som inte landet har gjort på decennier. Det kommer att ta tid innan det blir världens största ekonomi. Kanske inte händer ens, alltså, enligt nya prognoser. Båda länderna har dessutom svårt att hitta vänner. Den alternativa ordningen det erbjuder framstår trots allt som ganska farlig för de flesta andra. Vässa killesäljer, nationalisterna Donald Trump, Marine Le Pen och deras kompisar. Det som delar världsbilden med Putin och Xi och ofta har gullat med den förre. Det som vill spränga EU och NATO och servera upp små demokratier en och en. Istället för att bjuda motstånd som en enhet. Sett till styrkeförhållandet mellan USA och Europa och vännerna i Asien och ena sidan Ryssland och Kina. Och den andra är det däremot inget snack. Här finns utöver ekonomisk kraft också förmågan att bygga allianser grundade i värderingar och gemensamma regelverk. Inte bara kortsiktiga intressen. Peking och Moskva har i princip bara varandra och möjligen Pyongyang. Ja. Ja, kommentar från Sammy Helgesson är så här. Konsten att hålla fast i stängslet trots skiftet från likström till högspänning. Ja, visst. Ja. Ja. Förenta nationerna, handel med organ i vanlig praxis i Ukraina, det är väl inte sådär jättenytt heller, va? Det, faktiskt. Nej, det var la, ska vi se, det är alldeles nyligen här som EU införde lagar om organhandel också. Ja. Och de var ju inte begränsande på det sättet. Nej. Utan det var precis. Av det tillåtande slaget. Ja. Och ja. Du, den där, pratar inte vi om den här artikeln i Svenskan, skitfesten syftande förnedra männen? Tog inte vi det förra gången? Uh-huh. Det har jag för mig alltså. Det där som var så konstig. Nej. Det, men det har jag för mig. Ja, det får du väl ha. Du pratade med Per i helgen om han då. Ja, men det kanske jag gjorde. Ja, han som åkte Vasaloppet, hur mycket gör du i bänkpress och det här? Nej, det har inte vi pratat om. Mm. Ja, det där är mycket speciellt. Du postar den i lördag alltså. Ja, det verkar ju vara som jag gjorde det på morgonen faktiskt. Om man ska vara ärlig alltså. Mm. Konstigt alltså. Ja. Och vi har inte pratat om Löv heller, tror jag, var någon grät om. Och rädsla och trötthet. Ja. Men jag vet inte. Vi har väl hållit på i 1,50 ungefär. Och Annie Lööf har gråtit av rädsla och trötthet. Och så här. Svenska medier hade alltså i lördags då två stycken artiklar. Och
den, speciellt den här med män då. Mm. Skitfest. Vill verkligen kvinnor ha män som kan visa svaghet och sårbarhet och allt det där? Det finns en stor ångest kring vad kvinnor egentligen vill ha alltså. Och man får nog säga liksom att det där är nog en av de första artiklarna som har kommit i, om det var Svenska Dagbladet eller Dagens Nyheter, kommer jag inte ihåg, men det var Svenska Dagbladet. Det där är klart läsvärt alltså. Och vi måste ju ta det här via våra egna känslor och vårt eget sätt att se på oss själva. För svårt att komma till på andra sätt. Det blir liksom inte så mycket att välja på här. Nej. Och det kommer gå med en jävla färmitet eller en jävla hastighet i alla fall. Mm. Och som sagt, det här med Annie Lööf, vad gjorde hon egentligen? Vad var hon för någonting? Ja. Hur kom det där som FRA-lagen och allting? Och sen bara... Ja. Jag vet inte. Men gråtit av rädsla och trötthet och lättnad har hon gjort i alla fall. Hon har väl en... intressant karriär kan man säga. Mm, faktiskt alltså. Det får man nog säga. Ja. Vi får se. Frågan är ju mycket hon har förstått av det själv. Ja. Och fan, det är hon har varit inblandad. Men det vi definitivt måste ta i alla fall, antingen vi vill eller inte, är ju det här med svensk skrivelse om judars pass et. Talande. Mm, det kommer ju Daniel som är inne på. Ja. Det där är ju liksom inte mycket att säga om. Alltså, det är en replik till den här Ola Larsmo då. Som har varit hackat på Larsmo. Men det var ju Helge Fossmo. Jag jävlades ju bara liksom. Helge Fossmo, det är den där jävla pastorn. Knutby pastorn. Ja, Knutby då. Ja. Okay. Ja, men riktigt jävla dåre alltså. Det var ju fan tre. Ja, det verkar ju hålla dem. Jag vet, jag kan det. Men Knutby har talat. Ja, visst. Det var länge sedan. Ja, så, seriösa människor där. Ja. Ja, det verkar vara också. Ja. Här kommer i alla fall en replik då. Först så skriver då Pontus Rudberg någonting. Och sen kommer då replik på det här då. Från Ola Larsmo om J-stämpeln i tyska judars pass. Och här kommer när vi tar det här som sista då. Mm. Det är inte lätt att göra Ola Larsmo rättvisa. Nej, det kan man ju säga. Då kan man ju säga, det var det spydigaste jag sett som inledning någonsin alltså. Även sitt fjärde inlägg, det är en 27/8 om J-stämpeln, blandar han självklarheter om internationell flyktingpolitik med felaktiga påståenden om Sveriges agerande i förhandlingarna om Tysklands märkning av judarnas pass. Den här löken har varit på mig i en halv evighet och hackat av en det ena en det andra. Fast han är inte så pigg komma direkt. Ja, visst. Mm. För det första påstår han att förhandlingarna det här är alltså Expressen nu, märk väl alltså. För det första påstår han att förhandlingar enbart fördes mellan Tyskland och Schweiz. Dessutom hävdar han att detta skulle bekräftas av schweizisk forskning. Båda påståendena är felaktiga. Larsmo har rätt i att svensk flyktingpolitik gentemot judar som flydde Tyskland var restriktiv fram till 42. Till syfte och mål avvek inte den svenska flyktingpolitiken mycket från omvärlden. Som den brittiska juristen Norman Bentwish sa 1936, det finns två sorters länder i världen, de som vill utvisa judar och de som vägrar ta emot dem. Olika länder hade dock olika tillvägagångssätt för att uppnå sitt syfte. Många länder hade krav på visum för tyska medborgare, men flera länder hade ömsesidiga avtal med Tyskland om viseringsfrihet, däribland Sverige och Schweiz, de här två neutrala som ni vet. Ja, på våren 38 efter annekteringen av Österrike bad Schweiz Tyskland om särskilda åtgärder för att underlätta gränskontrollen, men Tyskland avböjde. I augusti återupptogs förhandlingarna eller diskussionerna, och svenska diplomater började då förhandla med Tyskland om ett sätt att särskilja judars pass, alltså Sverige.
Ja, gjorde det alltså. Mm. Började då förhandla med Tyskland mot sätt särskilt här. Den 30 augusti sa Schweiz upp viseringsfriheten för Tyskland. Precis som Sverige hade man helst velat erbjuda sig en möjlighet att kunna särskilja judar från andra tyska medborgare. Den 7 september erbjöd tyska utrikesrådet Rödiger schweizarna en lösning. Antingen en markering av förnamnen i passen eller en särskild stämpel. Förslaget kom dock med ett förbehåll. Tyskland skulle få rätt att avvisa schweiziska judar. Men det var inte Schweiz redo att gå med på. Och sen är det kopia på de här dokumenten. Det är nu Sveriges regering beslutar att sätta press i förhandlingarna. Sverige gör det alltså. Den 9 september 1938 beslutar regeringen att säga upp sitt viseringsfrihetsavtal med Tyskland och att meddela beslutet till tyskarna som ett ultimatum. I tyska utrikesministeriets arkiv finns en skrivelse den 14 september från den svenska ministern i Berlin Arvid Richert till Tysklands utrikesminister Joachim von Ribbentrop. I denna klargör Richert att om Tyskland kommer med en lösning som gör det möjligt att vid gränsen särskilja en kategori tyskar från en annan kan Sveriges regering riva upp beslutet. Men för närvarande, skriver Richert, finns inget annat alternativ än att personer som inte när som helst tryck kan återvända till Tyskland i det vill säga judar inom parentes då erhåller pass som tydligt skiljer sig från vanliga pass. Dagen därpå erbjöds Sverige samma sak, då kommer det som en rubrik här. Richard bad alltså om en lösning i linje med den som Tyskland redan erbjudit Schweiz och som hittills avböjt. Nu visste tyskarna vad Sverige önskade och meddelade att de snart skulle kunna erbjuda vad Sverige bad om och vände sig åter mot Schweiz. Efter ytterligare förhandlingar godkände Schweiz regering det tyska förslaget den 4 oktober. Dagen därpå erbjöd Sverige samma sak, det vill säga att acceptera J-stämpeln och återinföra viseringsfrihet, vilket regeringen gjorde den 14 oktober. Hur stor roll spelar Sveriges agerande? Hade Schweiz ensamt åstadkommit samma sak utan svensk inblandning? Det är möjligt, men på grund av Sveriges agerande går det inte att veta helt säkert i alla fall. Det viktiga är att vi vet att både Schweiz och Sverige verkade för att judar skulle kunna särskiljas och avvisas vid gränsen. Denna särskiljning kom att utnyttjas av Sverige och Schweiz och andra länder, vilket gjorde det ännu svårare för tyska judarna att fly. Jaha. Ja, det verkar ju vara dokumenterat, så det är inte mycket att tjafsa om. Så det är ju jävla märkligt att den är som inte var Knutbypast och missar det. Man ser ut som en Knutbypast. Man står där med svart det rock. Och, ja. Jag vet inte. Ja, vad ska man säga? Nej, man kan bara konstatera att det var en Pontus Rudberg som är docent i historia och forskare i förintelse och folkmordsstudier. Som skrev detta och jag håller med honom. Det är väldigt märkligt. Ja. Det känns som att hela den här historien om andra världskriget och det där med judarna och allting där. Det började hänga i luften plötsligt. Mhm. Mm, Wallenberg. Fick inte han tyska örnen stora kors förresten, någon av dem där? Jo, visst, utan att brorsan visste om det. Ja, ah, just det. Mm. Ja, det var så. Så det var ett antal svenskar som skulle bli utsatta för utpressning, sa Stalin. Det gäller Raoul Wallenberg. Han räddade väl judar, jag har fått för mig. Ja, så sägs det ju. Det var jättekonstigt, ja. Det är där udda är det faktiskt. Mm. Men står det överallt så här att de styrde utrikespolitiken under andra världskriget. Mm. Men, och han fick den här tyska örnen stora kors precis som Henry Ford fick. Mm. Var inte det konstigt? Ja, jag tycker det. Det verkar ju precis som att du spelade och ägde aktier i moderbolaget IG Farben. Ja. Mm. Och deltog i arriseringsprocesserna. De verkar befinna sig på alla ställen som behövdes för att de skulle tjäna på det hela. Mm. Lite, det kanske var det där med tjänat. Förtjänsten, tror det var viktigare, mer avgörande kanske än något annat. Ja. Den vanliga svenska girigheten alltså. Var inte så mycket i religion. Grund och botten, ja. Nej, det var inte gud mycket religion. Nej, faktiskt. Det verkar som att de ville nog inte att Raoul skulle komma ut. Nej.
Faktiskt. Det känns lite så alltså. En hel del. Mm. Ja, med det kära människor som vi håller på i 2 timmar ganska precis. Så det var ju perfekt skulle jag säga. Faktiskt. Mm. Ja. Det måste jag nog säga. Jag skulle säga att korruptionen inom tyngdlyftningen och Helene Johager, det får vi ta någon annan gång. Vill jag nog få anledning att återkomma till den sak. Ja, det är helt säkert. Kära vänner, fantastiskt. Veckan är igång. Och senast onsdag så syns vi igen. Och ni ska ha det största av tack för att ni har stått ut med så här länge. Ja, ungefär så. Ja. Då så. Tack, känner jag. Ja, okej. Okay. Tjena. Hej då.